Länge, så. Ja, mm. Ja. jag hörde ju vad det, morgonen och om det händer något. Ja, det kan man fan fråga sig alltså. <laughs> ja, jag var inte riktigt säker så jag tänkte det är bäst att <laughs> fråga en vuxen. <laughs> ja, precis. Exakt så. Ja. Mm. <laughs> ja. Ja. Ja, det här var så jävla <laughs> sjukt. Så jag glömde till och med att sätta igång den andra datorn. Här. Nu är den igång alltså. Så det är, ja. Har du ja. fått ordning på tekniken här nu då? Ja då, det har jag. Men som sagt, det var ju jävligt konstigt det där att det inte gick att dela det där med rap. Candice Owens är inne på att själva rapmusiken är skapad av någon anledning. Och, och ja, privata fängelser, fängelseindustrin. Mm. Jag vet inte, det känns som att den är i behov, är någon form av behov av brottslighet. <laughs> Man skulle kunna uttrycka det så. Ja, jag vet inte. Nej. Ja. Nej det här vet ju för fan ingen hejd nu alltså. Nej, det, det, är det är, Och det. Det ska man nog inte förvänta sig heller för idag är som så innan vi körde igång här. Idag är fan dagen när Donald Trump köper <laughs> Ja, gud i helvete så jävla dumt alltså. Ja, det är mm. intressanta tider på gång. Mm. Har du följt det där med Olof K. Och Gustafsson? I, äh, i, inte mer än vad i, vi har gjort. Äh, här, så. Äh, ah, ja, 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 ja. Mm. Mm. Det där är för jävla konstigt alltså. Oj, det är det. Ja, Olof inte liksom är, han är lik någon i jävligt lik. Alltså. Det, det får man planera faktiskt. <laughs> <laughs> men inte oh, oh. mamma. <laughs> <Nej. laughs> Jakob ja. svarar där. Ja det där är, det var udda då, det är udda nu. Ja jag vet. En så kul att han svarar men att han lägger på så. Ja det där är konstigt. Det där är jävligt vet. konstigt. Det känns som att det där var i säcken innan det kom i sig liksom. Något sådant. Ja. Jag vet i alla fall att på... vad ja, fan kan det ha varit då? Med Medin-kartellen där. Ja. Jag vet inte om inte kooperativa förbund hade någonting med den här skiten att göra också en gång i tiden. Faktiskt. Det <laughs> hade vi inte förvånat alltså. Ja. Men, ja. Ja. Nej. Det vet inte jag. Så det... Nej, det är jävligt konstigt alltså. Men det, är det, det verkar ju som att det mesta ska visas nu. Ja. Mm. Det verkar som det är popcorn-dags Ja. Faktiskt. Och Kooperativa Förbundet KF ligger där vid Katarinaberget, alltså Katarinagaraget. Mittemot, och det där är ju värsta underjordiska anläggningen. Man skulle förvara en, eh, Wallenberg när man skulle kidnappa en, när George Bush flög förbi med helikoptern en gång. Ja, man ju så, Det var ju un, un, undervattenslussen. Men jag tänkte, man måste ju ha någonstans där man pr promenerar ut och in och det är väl bara liksom att... Ja, man får väl hissjärven får gå längre ner antar jag och sen får man ha en, en gång där under då. Ja, det är väl Renstiernasgatan det där då. Det är ett sätt. Som, som går ner där och under där. och det det var en OK-mack OK där inne ett tag. Jag vet inte, det måste ju vara jävla konstigt alltså. Och ingen vet ju liksom hur ihåligt det där är, verkar det som. Någon vet säkert, men ja. ja det är men inte så lite... många som har kollat om vad de vet ja, om lite det. Så alltså. Och hans eh, farsa där, som hade adressen på Biskopsudden där är ju Marina, vet du, de säljer dyra båtar. Ja, det är Nej fin... jag vet ju inte det. Nej, men det är en, fi, en fi, fi, fin, fin restaurang, alltså, jag sålde glass så dit och lärde känna den. här, Han ja, var jugoslav vill jag minnas. Mm. Det där var ett jävla ställe. Så där, så. Ja. Och Sandhamn är ju känt för att vara ett sånt ställe också. Det var ju någon... Ja visst ja. Mm. Det verkar ju som hela Stockholm inblandat i det här på något vis alltså. Ja snudd på. Jo men det måste man väl nästan säga när... Uh... Ja, jag kommer ändå ihåg att tullen redovisade, var det förra året eller var det år? De redovisade i alla fall ett år innan de hade beslagtagit tillräckligt mycket kokain för att hålla hela svenska befolkningen på påtänd i ett helt år. Ja. Mm. Jag vet inte om hela Stockholm är inblandad men några då <laughs> Ja några är nog det faktiskt. Ja. Och det skulle man nog kunna säga. Reinfeldt till exempel. Vi kommer ja. Till därmed, då. ja Reinfeldt Vilken ju byst då. I, nu i riksdagshuset också och han säger att det, är, det har man inte, här har vi inte sett slutet på än. <laughs> <laughs> Nej, för det har han nog det, det, det får jag nog ge han, faktiskt. Ja. faktiskt. Ja. ja. Och det behöver inte vara helt och hållet negativt för han hans del kanske? Nej, det kanske det inte behöver vara. Mm. Nej, Nej. Faktiskt. Mm. men det var ändå han som lanserade det här med era hjärtan och, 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 ja visst, Jag är helt det, säker det, på att det ja, var hans idé. Alltså. Nej. nej, han hade ju det lite oflyt helt... där med, med, med eh, någon i vaktstyrkan där och någon pistol mm. och, och mm. sådana här grejer. Deprimerad livvakt som gick in på toaletten. Mm. Hans, ja, och så en torskade på kola också för mig. Mm, det var ju så. Ja. Mm. Ja, man vet ju inte om det sitter ihop men det kan ju vara tillfälligheter. Det kan det vara, det behöver ju inte vara <går> sammankopplat som sagt Nej. Nej. du? Det, det är den 25 september 2024, det är piglördag. Det är dags för ett onsdagsmys. <går> <går> ja, jo, det. det kan man fan tacka för alltså. Och alla som följer här då. och Ja, utgör den förändring vi vill se i vår omvärld. Ni ska ha det allra största av tack naturligtvis. Och eh, som alltid det största av tack för gåvor på Swish och på Patreon för att ni fördjupar er på KarlNorberg.se och att ni hakar på Telegramtjänsten. Det är ju lite lätt eh, turbulent. Händer det något? Ja, det gör det. Det tror jag ingen missar. Och man kan säga så här att när Donald Trump köper popcorn och Hillary Clinton... <laughs> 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 När Hillary Clinton får twittra att uh, the, best the best is, is yet, yet to come. come. Ja. Vem är det som har sagt så ett gäng år? Ja... Jag inte det är första gången jag hör henne så här. Ja... The best is yet <här> to come. Ja, nej, jag vet <här> inte. <här> nej. Men det kan ju inte finnas. Det måste ju finnas några, så att säga, Uh, ja Illasinnade kvar i spelet, alla kan inte. <laughs> Eller är det så liksom att Det, det blir inga fler dealer eller Har det varit dealer? Jag vet inte, det är svårt att säga Ja det kan man lite säga ibland faktiskt mm. Det är nog ganska färdig dealat nu i alla nu tror jag det är det ja, när han har köpt popcorn ja, ja. har nog varit När han köper popcorn och hon säger The Best is Ja. Och han sa väl någonting om att eh, någon attentat där med den här Ukrainan som av en händelse hade träffat på en svensk journalist på DNA, vi kommer tillbaka till det. Så men det det liknar ju är liknande. Liksom... Ukraina? Du, du menar amerikanen ja. som bor i Ukraina? Ja, just det. Precis. Mm. Ja, Mördare nummer det två. Är inte så. Ja, visst alltså. Ja. Oh, oh, och, nej, det... och, ja, ja, och han har ju uppenbarligen samröre med underrättelsetjänsten efter de här sex biltelefonerna. Mm. Ja, <laughs> det kan man ju misstänka i det läget. <laughs> och sen är det ju ekonomiska omständigheter vad det gäller honom också. Han har, han har åkt hit och dit och upp och ner och utlovat pengar här och där och han har inte tjänat några pengar. fan kommer de ifrån? Ja. Mm. ja. Och sen har vi det här konstiga brevet. Då har han skrivit att han... Ja... Det är så dumt nu. Man skäms nästan lite. I'm failed. I'm failed. liksom. Och sen finns det till brev också där med 150 000 dollar. For... I men alltså right, jag inte fan alltså. Nej, det går inte att kommentera längre. Det bara låter låta det spelas ut. Ja. Det, det, det är lite ja. udda måste man säga. Nu är, det nu är det läge att låta popcornen tysta munnen. <laughs> ja. Och inte blir det bättre med, med uh, danska vin och det här alltså Junior. Uh, ja. Han, då, ja. Gud kommer att <laughs> sätta sina änglar för att uh, uh, och bestämma över det. er. Ja, i, på alla, oj, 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 på alla oj, oj. sätt och vis. Jag vet inte vad jag ska säga. <laughs> jag, kan säga jag, jag var inte gör-imponerad av religiös retorik så men... <laughs> Nej men det får man väl nästan... Ja, men det, det de är det... nödvändiga. Det är ja, alltså ja, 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 vad ska jag... man göra med de som inte oh, ja. liksom... Ja, ja ja, ja, inte... ja, ja. Religion är fortfarande stort i resten av världen. Ja men det typ måste... så ja. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Det är bara en personlig preferens. Jag har, glömmer och slipper. Men... Mm, mm. Men nej, nej jag motsätter man inte en sådan måste. Till. Ja, det bara dräller ju in alltså saker. Mm. Det, det, det är nog helt makalöst måste jag säga. Eh, polska hövdingen Duda, <laughs> Duda eh, påminner Kiev om deras eh, samarbete med Hitler och, och ja, deltagandet i Förintelsen och, och polackerna har väl eh, det var, hade inte dröm en SS Kaminski vill jag minnas? Jodå, du har mm. ett litet inlägg om det en bit ner. Har ja, det ja det här, nej mm. är det är inte, inte om Kaminski så, alltså det, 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 det lägger jag till nu. För han hade, det var som, fanns en del, ja. Det verkar som alla har glömt det som passar dem bäst alltså. men så kan man säga, ja. Mm. Selektiv minnesförlust. Ja. Ja, det trummas ju upp med det här kriget rätt så dramatiskt både på Mellanösternfronten och på, ja för all del också den skandinaviska teatern Ukraina. Och ja och det bubblar allt lite neråt Asienhållet ja, också. också, också Taiwanda och... ja. Ja. Jag tänkte faktiskt på det igår, var det något, nu är det ett tag sedan man hörde av Kalsson, Men Sen kommer han, syr så han, kom han syrra istället jag, precis och sa <laughs> att på korea gäller följande. <laughs> <laughs> Ingen fritstad glöm det! Nej, men ja. det kanske är så att eh, planen är liksom att Korea ska inte vara som det var ja, innan det... Eller att det korea. ska vara som det var innan kalla kriget så att säga. Mm, ja, det, det, var... ska nog, det ska nog bildas så mycket enheter som möjligt nu liksom. Så, som håller ihop, inte så mycket söndring längre. Nej, precis. Jag kan mycket väl tänka mig att Korea ska bli ett igen. Ja, ja ungefär så. Det, kan vara tänkt så. det kan man nog ha tänkt så. Ja. För syftet med att göra två var i alla fall att härska genom söndring, det var helt säkert. <laughs> det var helt säkert ja. Mm, och för all del ja. alltså. Kim jong uns systern hon verkar ju Mm. Ja, det verkar vara något att räkna med helt enkelt. Ja, hon kör sig fram mm. i alla fall. Så... Ja. Ja. ja, ja, Dagens Nyheter idag i alla fall. Svenske Kevin träffade i världsmannen 22. Han stod ut på det då. I tumult vid den ukrainska gränsen efter krigsutbrottet träffade svensk frilansfotograf Kevin Chang, en amerikan, fast besluten att göra skillnad. Då två år senare sitter Ryan Routes då åtalad misstänkt för att ha försökt mörda Donald Trump. och Vi möttes i början på en resa som verkar sluta med ett gevär på en golfbana i Florida. Och eh, som sagt, det är mycket här som skulle kunna ha varit i säck innan de på i påse, alltså. men att det är, handlar om optiken. Att det handlar om att skapa bilder för människor så att de förstår vad det är som händer på riktigt, mera i verkligheten än vad de har gjort tidigare. Det är ett som är helt jävla säkert. Ja, det som visas upp nu ja. har vi aldrig fått uppvisat mm. Det var Kevins svärmor då som hajade till när häktningsbilden på den misstänkte gärningsmannen från Trumps golfbana kablades ut över världen. Tyckte hon att ansiktet var bekant. Konstigt svärmor alltså. Jag har inte publicerat projektet än men, jag, men just bilderna på honom finns på min Instagram och det var därifrån hon kände igen honom, säger Kevin Chang. Ja, det skulle kunna vara på fler sätt än så om man säger så. Ja. Det nu åtalade Ryan Rout på tågstationen i polska Rzemysl i april 22 finns det en bild då alltså. Våra 22 befann sig Raut och Chang på tågstationen i den här Przemylsle. Ja, kallade nä... P-bara. <laughs> <laughs> ja, ja, alltså, polska är ett språk som inte verkar ha <laughs> nej, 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 så vokaler. Ja. Nära ukrainska gränsen. Bara veckor har det gått sedan Rysslands invasion och platsen var ett virrvarr av människor. Volontärer och journalister som försökte ta sig in i Ukraina. Och... Flyktingar som gjorde allt för att, de kunde då, för att ta sig ut. Och, det är konstigt det var många intryck men han var en av personerna då som stod ut. Efter ett tag närmare med honom vi började vi prata. De satte sig ner och delade med sig av sin historia och tankar om världspolitiken. Men framförallt allt om Tent i hans plan i Ukraina. Målet var att ta sig över till, eller ta sig till Kiev och där bygga upp en tältstad. Han skulle samla alla världens flaggor och volontärer från så många länder som möjligt. Tillsammans skulle de utgöra en mänsklig sköld. Ja, det låter ju inte så där supertrovärdigt det här helt enkelt. <laughs> Nej, jo det tycker jag. Mm, precis. Tanken var att om Putin beskött om då skulle han förklara krig mot hela världen berättar Chang. Det verkar jättetroligt här. Ja, samtalet varade över en halvtimme flera gånger avbrutet av internationella journalister som också ville prata med Raut. Jaha. Han var väldigt berörd av det som hände, i, av vad som hände i Ukraina. Väldigt övertygad i sitt stöd men uppgiven över världsläget. Frilansfotografen Kevin Chang som även arbetat på Dagens Nyheter förstår du. <här> Reser till den polska gränsen av ja, början av kriget för att skilja händelseutvecklingen. Raut under en intervju med AP i Kiev 22. Han här på en bild också. Ja, mycket sånt där. Sedan gripande tidigare i september har en lång rad personer vittnat om sina möten med Raut och intrycken går isär. Hans granne på Hawaii beskriver en tystlåten person som aldrig blev arg och som aldrig nämnde expresidenten Donald Trump. Sjuksköterskan Chelsea Walsh, som träffade honom i Kiev, uppfattar Raut som förvirrad och farlig. När hon återvände hem till USA så underrättade hon gränspolisen om honom. En tickande bomb, den mest oroväckande amerikanen hon träffat i Ukraina, säger hon om Raut till CNN. Ja, lite Patsy-varning där då kanske. På tågstationen i det här Przemysl såg Chang däremot inga våldsamma tendenser. Han var absolut udda. Han hade något i blicken och det var som att han hela tiden jobbade för att bibehålla sin beslutsamhet men det fanns väldigt många personer som var sådana, där och då. Han pratar ingenting om våld, ingenting om att ta till vapen. Men samtidigt fotar Chang honom. På bilden håller Raut en amerikansk flagga framför sig. Stjärnbaneret pryder också både hans jacka och tröja. Runt halsen har han en lej, den klassiska hawaianska blomsterkransen. Chang har Raut bytte mejladress men hörde sista gången ett par dagar senare. Jag håller det uppdaterat och försöker skicka bilder om jag kan, skriver Raut. Då såg han inga varningssignaler, men efter allt som framkommit de senaste veckorna har Chang inte svårt att se att frustrationen och hopplösheten Raut kände skulle kunna utveckla sig i andra, mer destruktiva riktningar. Han verkar helt klart ha sjunkit djupt under åren som gått och jag kan såklart ha missat att det fanns där redan då. Men mitt intryck var att han ville väl och jag tyckte synd om honom. Mm. Ja. Och själva mordförsöket där det är vid golfbanan där. Mm. Jag vet inte. Det är jättekonstigt. Han satt i ett känt tillhåll då för ja, paparazzi. Så... Ja. Och det hade Secret Service glömt att kolla. Man la inte det inom parametern. Jättekonstigt. Det var inom parametern alltid, alltid annars. Ja. Ja jag vet inte. Det gäller bara kameran vet du, inte gevär. Ja precis alltså. Mm. Ja i fjol ska Raut också ha släppt en bok där han gick kort åt Trumps utrikespolitik, däribland expresidentens hållning till Ukraina. Krig I boken skrev han att, han, han att Iran gärna fick mörda Trump. Ja. Ja. Tänk att hon nämnde Iran i höst också. Ja. ja. Enligt åklagarna visar mobildata att Raut har befunnit sig nära både golfbanan och Trumps resident mar Ja, Ja, har, Hade han sex telefoner? Vilken telefon var det som var det? Var var de andra? Ja, Det här är Dagens Nyheter nu, hör Du mm. ja, okay, okay. Det var lagom på svenska, helt enkelt. <laughs> ja, på tisdagen igår så drog man då beslut om åtalan för mordförs mordförsök. Det, alltså man kan säga att det finns rätt många saker att prata om här idag. Oh. Ja. och inte mig inträda. Ja, faktiskt. Jag måste säga att eh, det har nog inte varit så packat intensivt som idag någon gång. Och det är ju så små saker att Donald Trump köper popcorn och gillar att se the best set to come, alltså. Det är ju, ja alltså. Och, och, för och att, konstigt nog så verkar det hända mer och mer. Ja, för att pigga upp allting i alla fall så, så kommer det från rysk sida då en uppgift om att eh, ja, Amerikas förenta stater tänker inte bara besegra Ryssland utan de tänker även besegra Kina. Och ja, och den här typen av produkter som Kina då eh, redovisade idag då ja, fr från eh, Spaceport på Hanyan Island kommer bli känd alltså. Och det är den nyaste nyast interkontinentala ballistiska missilen DF 41 med en ja, räckvidd upp till blygsamma 1200 mil. Mm. <laughs> ja. Det är Red, re, re, Redovisat alltså. Och, och tio mm. stridsspetsar på alltså. och den kommer i den söliga hastigheten av 25 mack alltså. Den är säkert är 25 jättelätt. 25 gånger, gånger djur. Det verkar jättelätt. Ja. Ja. De hinner träffa dig 25 gånger innan du hör den första och då är det lite sent. Ja precis. Mm. Och Donald Trump han tycker att Biden och Harris har fått in oss i det här kriget och de får inte ut oss. eller och, och, ja, vi ska inte åka därifrån förrän vi vinner och, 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 och vad, ska hända, vad ska hända då? då? Ja, ja, vi har redan gett bort ja, miljarder i, på tre år här och Biden fortsätter att säga att vi vinner, vi vinner, men, men vad händer om vi inte vinner då? Ja. Och, och Ryssland nitade Hitler och, och nitade Napoleon och, och, och det är helt enkelt vad de gör när det blir dags. Ja, men så. Ja. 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 Det är det alltså. och är, är liksom inte insatserna tillräckligt höga liksom för, för amerikanerna i, i det här liksom röran och kriget med Ryssland över Ukraina eller vad fan är det på gång? Ryssland och Putin är, är liksom helt klara, de går till vägs ände. Så är det bara. Och, och är, är USA verkligen vill, villigt att riskera sin existens för, för att ta Ukraina från Ryssland? Ja, det här är ju jättekonstiga frågor. Nej, det är jävligt bra frågor som varje svensk bör fundera på ja, trots att det är riktat ja, till Amerika. Ja, och, mm. och, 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 och ännu mera kommer det från rysk sida då och, och Det är Sergej Lavrov, han säger att eh, Ryssland har inga alternativ. alltså mm. och Han säger att Ryssland kommer att vinna den här konflikten eh, som har skapats av väst. Då. Och, och, genom att närma sig den ryska perimetern då. Eh, ställa granatkastarna eller säga, på, på gränsen, den riktade in mot Ryssland. Om jag uttrycker mig lite bildligt sådär. Alltså. Och väst förstår inte något annat språk än det här. Och vi behöver en vinst alltså. Och västvärlden förstår inte något annat språk. Det här, eh, den här segern kommer uppnås och, och vi har inga tvivel om det. Sergej Lavrov alltså. Samtidigt som Donald Trump säger mm. som han gör. Mm. Och samtidigt som man köper popcorn. Jag bara väntar bara på mm. det, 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 det Vi har i alla fall, vi, det, det ser i alla fall ut just nu så här. Att vi har en dröm som får, vi går i uppfyllelse. Vi får, kommer ju få se då när Kamala Harris med, sitt, med sin ordsallad då ska, ska ta befälet liksom, Zoom-befäl liksom. Mm. Det drömde vi om, det drömde vi om tidigt. Ja. ja, det kan bli en syn för Gud ja, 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 visst. Man kan riktigt se hur många marinkårschefer där som mm. kommer. Det. Det är jätteroligt. Idag skrattar man som man blir tårögd faktiskt. Ja, mm. ja, ja. Det gäller att passa på med att man kan. Ja, men lite så. Va? Ja, ja. Mm. Ja. Som sagt. Mm. Ja nej, men det är ju bara att alltså, för Ryssland så gäller det, det är en existensfråga och i och med att det är en existensfråga för dem så blir det för hela världen eftersom. Ja. Det är inte små så. Ja. Nej men så. Och den amerikanska kongressen har ett antal människor där som har då ja, påkallat att man måste ha en utredning på den här Zelenskyj besök i. En fabrik där. Vapenfabrik. Ja. Ja, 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 vad gör han där liksom? Mm. Och ja, ja och det är väl tydligen ett lagbrott. Då. Men han är väl inte ens president så jag, jag fattar inte det där. Han alltså. är ju en olaglig president. Om man ska ja, säga men det är vanligt är det. nu för tiden. Ja, det, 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 fin det, det finns jag det lite... kommer lite här, här och, här. och bara... ja, men ja, så. <laughs> Ja, ja och, och han är anklagad då för att ha blåst amerikanska skattebetalare på deras pengar och, och dessutom kampanjer han för Harrys då. Det är skumt. Ja, för det, det är ju, ja, han attackerar Trump mer eller mindre. Ja, men så är ja. det. Han säger hans jävla segerplan där som diplomatiska bron eller vad och allt det. Var ja, det. Ja, ja, ja. Den, den räknar ju mer på Bidens stöd än Trump om man säger så. Därför är mm. det ju lite bråttom för han. Det var lite stressat mm, i mm, mm. Ja journalister har bevisat att Facebook, Google Amazon lyssnar på alla. Jaha. Journalister på tidningen 404Media fick tillgång till presentationen som den amerikanska mediejätten Cox Media Group, CMG, skickade till sina partners. Partners inkluderar företag som Google, Facebook, Amazon och Bing ägs av Microsoft. Presentationen talar om en viss aktiv lyssningsteknik som ovanstående företag använder för att lyssna på användare runt om i världen. Ja, enligt beskrivningen är Active är en teknik som gör att företag kan använda AI för att samla in nyckelord som talas av en person nära en smartphone, laptop, surfplatta eller något annat, en annan enhet med mikrofon och internetåtkomst. Den insamlade informationen används för att erbjuda mer relevant reklam som användaren så småningom kommer att se i sociala nätverksflödet, i webbläsaren och andra medieresurser. Det där tror jag alla har upplevt nu. Mm. Ja, den där ja. det enda förvånande med det här är väl att det är journalister som verkar göra vad de ska för en gångs skull. Ja precis. <laughs> I får det. Reaktionen från företagen som i telefonavlyssningen var omedelbar. Så Facebook uppgav att de började verifiera denna information. Google tog bort omnämnandet av Coke, Coke Media Group från alla sina sajter och Amazon-representanter förnekade allt och sa att företaget inte använder aktiv teknik. Metas aktiviteter, ägare av sociala nätverk, Instagram och Facebook, är förbjudna i Ryssland eftersom de är extremistiska. Och om vi tar dem där och lite grann sådär och liksom Microsoft, de betalar väl licensavgifter så vitt jag känner till? Ja, ja. Amazon dito alltså. Mm. Mm, A AVS och Ericsson är som det är. Google har inte mycket att komma med utan telekominfrastrukturen. infrastrukturen och det har inte Facebook heller. Äh. Nej, det är ju inte de som sitter på patenten. Det är Men inte. de har servrar i Sverige. Det Så, har de. Som Maud Olofsson ordnar hit. <laughs> det var hyggligt av henne. Fick hon något för tror du? Ja en plats i eh, Clinton Global Initiative till exempel. Och så blir hon kallad till utskottsförhör också. Ja men dit går hon ju inte. Nej, nej men ändå hon blir kallad. Hon blir mm. Ja. Vilket jävla skämt. Ja det kan man väl säga. Mm. Milt uttryckt. Jag är mild i mina uttryck. Ja faktiskt. Mm. Ja. Det där är nästan lite speciellt alltså nu. Det är inte mycket som inte ja. är speciellt nu liksom. och, och, och det, var... det är mycket som dras till sin spets. Ja, jag, jag tänkte våran så att säga lite favorit där som jag, jag tycker allt mer blir liket AI faktiskt. Men jag vet mm, inte. Faktiskt. Jag, äh... jag har faktiskt inte hunnit läsa den för jag tänkte att det Nej, en... men det är nog ganska det kommer du tycka, här kommer du tycka om. Så. Ja, men det är alltså, därför. Jag... Och jag, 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 jag sammanfattar det hela med fyra ord alltså. Och det kan man säga är väldigt, de fyra orden tillsammans är, ja vad ska vi säga, det berör artikeln. Men det är också den sensmoraliska meningen i vad som håller på att ske. Och vad som har hållit på jävligt länge. Faktiskt, och, och, ja det hänger liksom ihop om man så uttrycker sig hovsamt. Och det har byggt sin grogrund för den kommande utvecklingen väldigt ja, länge nu. det kan man lugnt säga. Och från Ekobrottsmyndigheten till företagsrepatriering, det repatriering, Patria, i fäderneslandet, det är fäderneslandet, återföra till fäderneslandet. Och vad har du det med någonting att göra? Vi får se, ni kommer att förstå det här efter resans gång idag. Globala det... företagsstrukturer, vad behöver man säga mer? Ja, alltså. mm. ja, vi har ju inte så mycket tillverkningsindustrier hemma och det ska man nog tänka på faktiskt. Men det, det kanske går till sig, men det kommer gå till sig. Det måste gå till sig. Ja. Är de nya gröna industrierna bara en bubbla? Frågan får Stina Oskarsson att fundera över en dubbelmoral i vårt förhållande till klimatkrisen. I litteraturen finner hon ett svar på hur det i värsta fall kan gå för mänskligheten. Han kommer frågan då, av någon. Då. Jag är ingen klimatförnekare men har hela tiden känt mig tveksam till de här enorma satsningarna på batterifabriker och grönt stål. Också. Och nu har jag bara lust att säga vad var det jag sa. Fast jag sa ju inget. Det var ingen som vågade och jag, jag vet inte om det är en fråga, men är inte det här bara en bubbla? Ja, och då kommer Stinas svar på det här. Då. Och, och, mm. Hon svarar så här. Nu tillåts de börja träda fram i ljuset. Det som för ett par år sedan stod på tvivlarnas sida på, på tvivlarnas kulle och såg ut över skogen, som skövlades för att bereda plats för den nya batterifabriken som kallades bakåtsträ, det som kallas bakåtsträvar alltså. Själv minns jag att jag spänt följde presskonferensen när det skulle meddelas vad den nya stora industrisatsningen skulle placeras. Så när det kungjordes att Northvolt ville satsa på just, just i Skellefteå. Släppte för ett ögonblick allt mitt eget tvivel och jag överväldigas av en lokalpatriotism som jag aldrig tidigare känt. Och det fanns en framtid för min hemstad. En bråkdel av en sekund förfördes även jag. Fast snart var jag åter i tvivlarnas, på tvivlarnas kulle. Vad händer om en så där tio år? Då? Tänkte jag, när man kommit på att elbilar kanske inte är lösningen och då kommer kommunen att stå med skövlad skog, tomma bostäder och hundratals miljoner i skulder. Fast jag, liksom många andra, sa sällan något högt. Nu börjar bygget rämna, ja. Nu verkar det gå snabbt ut för. De allt tätare rapporterna om olyckor har, om än orsakerna ännu till stor del är okända, känt som förebud, olyckskorpar som kraxat och när beskedet först kom att Northvolt blåser av planerna på en fabrik i Borlänge, gick en kall kår över ryggen. Nu börjar bygget rämna, tänkte jag, på många håll. En tid senare kom det första varslet i Skellefteå. 300 personer ska bort. Ett antal, som nu i måndags, ökar till 1600. Parallellt med detta Pågår. Det är faktiskt så här förstår du, kan lägga till, för det står det ingenstans i det här. Men... Eh, ja, en liten fågel sjöng i mitt öra igår att det som de bara har byggt eh, byggnaderna och det är otroliga krav på precision och noggrannhet på den här anläggningen i Skellefteå. Men de har inte... Mm. Och, och de, alla maskinerna är försenade. Det, nu är det bara tomt allting. så alltså, här. Eh? Att... En tomlåda alltså, tomlåda. En tomlåda. Mm. Mm. Det finns i andra sammanhang. Men ja. tro mig, tanken och modus operandit är exakt detsamma. Man gör det av en anledning helt enkelt. Mm. Ja, ja, ja. ja, ja. Mm. Och, och ja, ja, jag delar lite grann om det här, så vi väntar och ser. Ja och, ja. Parallellt med det här då pågår förhandlingarna i Sverige genom tidernas största miljöbrottsmål mot sopdrottningen Bella Nilsson och företaget Fink Pink. Bella Nilsson, hon med troslådan, ni kommer ihåg när va? Nu skriver inte hon det här, men jag säger det. Ja. Ja. Det måste man komma ihåg, att det finns en sån också. Det finns en troslåda här. Mm. Ja, Ja, det var det var som var EBM där i din... Ja, egen. ja, ja, ja. Mm, mm. Mm. Bella Nilsson, kvinnan som hyllade som entreprenör hade hittat ett koncept att ta hand om våra sopor. Vi var så nöjda, säger denna företagskund jag talat med. Ja, snabbt, billigt och enkelt blev vi av med skiten. Ja. Och, och, det är så... ja, och de är i sin troslåda. Det är så de flesta vill att klimatkrisen ska lösas. Snabbt, billigt och enkelt så att vi slipper stanna upp och ifrågasätta vårt sätt att leva och, och, och slipper se hur vi missbrukar jordens resurser. Eh, Klimatkrisen är väl en sak och miljöbanditism en annan. just yes. mm, Det kanske man ska tänka på också. Mm. Och det men... där med att offra miljön för den där klimatet. Ja, dubbelmoralen börjar lukta här alltså. Och i fallet Fink Pink börjar efter en tid dubbelmoralen att lukta. Och, och det uppdagas att företaget bara grävt ner soporna och tjäna stora pengar. Och nu så Bella Nilsson och elva andra åtalade för olika grader av miljöbrott. Och jag skulle säga att det är han, vad heter det, Leif-Ivan där va? Mm. Ja, med båten. Båtägaren. Ja, ja. <laughs> Båtägaren ja, nu... Båtägaren, nu, ja precis. Båtägar-Leif-Ivan. Ja. Leif Ivan. ja. Ja, Inget tvivel om att vi, ja, att vi här har tycks ha att göra med grov kri kriminalitet och de oskyldiga måste på sina straff. De skyldiga måste på sina straff. Jag, ska vara, jag var lite för svensk där. Ja. Men ändå, då, inte ett ord om grundproblemet att vår livsstil skapar alla de här soporna och att vår ovilja att konfronteras med det här skapar en marknad lätt att exploatera. Ja men det kan man väl säga, filosofisk materialism utan konsumtionshysteri, kommer igen nu här va. <laughs> det går sådär vet du. Mm. Ja, eh, konstigt. Ja. Och vår ovilja att konfrontera, med det konfrontera det här och skapa en marknad lätt att exploatera. Eh, ja eller vinstmaximeringsintresset gör det här ovillkorligt alltihopa skulle man kunna säga också. Det kan tyckas som om blåsten kring Northvolt och sopskandalen är vitt åtskilda händelser men grundproblemet är i mina ögon detsamma. För visst, gärna grön industri om det kan hjälpa oss att fortsätta leva med, med ständiga uppgraderingar av det liv vi lever nu och, och att vi uppfyller våra miljökrav här i Sverige. Det, det gör inte så stor eller ger inte så stor inverkan på Kina och USA, det är alldeles säkert. Det är helt jävla säkert ja. Mm. Och, och, men de kanske vill ta liv av sig där bara och tänker jättekortsiktigt. Så kan det ju vara. Medan svensk eh, själslig disposition gör gällande att svensken tänker långsiktigt. Mm -hmm. mm. Och det stämmer Visst det finns ju svenskar som tänker jävligt långsiktigt. Det har mm. länge faktiskt. Mm. Men jag vill inte påstå att det är ett allmänt utbrett beteende. Nej? Ja Faktiskt. Du en annan sak som jag kommer att tänka på den här. Jag vill hoppa lite där. Mm. Eh, på något vis. Alltså, vi, vi pratade ju med, med Alex Schulmans den här grejen om Robin där. Om mm. världens bästa låt. Musiken, om mm. musiklist. Mm. Men om man tittar och sådär på i de här sammanhangen då, fan vet alltså om det inte är så. För hon skriver sina låtar själv. Alla andras låtar idag är ju skrivna av Max Martin. Ja, mm, mm, mm. jag ser din poäng alltså. Jag vet mm. inte om hon gör det men... Jo, men jag. det kollar jag. ja så jag, vet måste det inte. Att jag, aldrig, jag känner ju till namnet att de finns men jag har aldrig lyssnat. Ja, jag, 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 jag lyssnade på den här låten igår för den sakens skull. Alltså, jag tyckte det var jävla speciellt. Alltså. Men det kan ju vara mm. så. Alltså, hon skriver låtarna själv och det gjorde ja, någon ja. annan. Så vad fan liksom. I mean, no, it's fine. Ja. Fair enough, mm. hela, yeah, yeah. hela Sverige sätts i konkurs. Fast frågan är om någon någonsin trott på det på riktigt. En högt utbildad uppsatt anställd på H2 Green Steel som vill vara anonym säger under ett av våra många informella samtal att detta kommer att sätta hela Sverige i konkurs. Nej, nationen kan inte gå i konkurs. Det behöver vi inte oroa oss för. Ja, men jag vet inte om Bank of Japan sålde sina franska statsobligationer. Det blir svårt för. Ja, då blir det blir svårt med Frankrike för återfinansiering för att inte tala om vad det blir när marknaden kommer på när Japan börjar säga sälja nästa lans också. För de måste ju till slut bara försvara den japanska börsen som ligger i centralbankens eh, balansräkningar. Så har de det. <laughs> det kallas för ja. och det är påhittat av eh, Pål mm. alltså. Nej, men, men. Han har fått så kanske inte behöver tillägga. Nej. Det har han fått och det behöver du inte tillägga. <laughs> när jag sen nämner det. Men för det är ändå en... bra att du gör det. Ja, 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 men när jag sen nämner det här för en vän på statliga Vinnova konstaterar han hen bara av med att eh, det har vi vetat hela tiden. M men vi måste ju visa att vi gör något. Ja, det är ju det lite grann sådär. Eh, eller i klartext låtsas som att man både kan äta kakan och ha en kvar. Personligen. Inget, ingen tänker kasta första sten. Nej Personligen funderar jag just nu mycket på politikens begränsningar. För hur gärna jag än skulle vilja tro att allt gick att lösa med politik så blir jag mer ödmjuk inför att vi bara är människor. Och eh, hade de lagt till då med våra beteenden då hade jag vetat att det där var ett AI. Ja. Mm. Med alla våra svagheter och laster står det istället då. Men okej okay då, fair enough. Ja. Det är nu. <laughs> <Plötsligt>. <laughs> <laughs> ja nu. Vad är Annas svaghet och laster? Uh... Ja. Jag har ingen aning faktiskt. Jag vet inte vad, <laughs> jag vet inte vad du tänker på helt enkelt. Ja. Ja, det var jag, ett äh... ett och komma på en annan formulering i alla fall. Ja, det var fan kul alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Men ändå, var det var ju bra. Och jag känner mig snart föranledd att kontakta Stina. Ja, jag måste nästan säga snart. Jag tror vi har sagt det förut. Ja, ja, ja. Och, ingen, ingen, och ingen kedja är starkare än sin svagaste länk. Jag är snarare rädd att just alla löften om en lösning bara leder oss till, på ytterligare stickspår. Med många nya mångmiljardsatsningar öppna i spelfält för kriminalitet och auktoritära krafter. Efter satsningarna i norr väntar nu nya, fast på kärnkraft. Främst för att kunna täcka det ökade elbehovet som kommer med de nya industrierna som nu, har, som nu kanske är borta innan ens kärnkraftsspaden satts i marken. Mm. En vinkel på det är, eh, ja vad ska vi se, vi kan läsa vidare för då kommer det, eh, Pella Thiel Alltså Pella, förnamn och Thiel. Som eh, Peter Thiel <laughs> ungefär eller Ernst Thiel. Inte lopp, <skratt> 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 ja. no, noga räknat, ja det är ju ja. aktivist samt författare och aktiv bland Annat i den ideella föreningen Omställningsnätverket är inne på liknande tankar när vi ses i slutet av sommaren. För henne är klimatfrågan i grunden existentiell och måste lösas underifrån, inifrån. Men annars kan man kan annars få lätt få intrycket av att hela miljörörelsen är enig i kraven på hårdare politiska tag, men så är långt ifrån fallet. Rymdskeppet flyr jorden. Kommer vi ångra oss en dag? Ja, kanske. Ångra att vi, liksom människan i Harry Martinsons rymde på Sanjara, inte förmådde att vända medan än var, än var möjligt. I rymdskeppet som flyr den förödda jorden, skriver Martinson hålls det ångermässor där man sjunger ångersånger. Stån upp till svars, den tunga vredens murar. Sig sluter om det öde vi beredde, vårt straff vid spegelbilden av de burar, som en gång utifrån vi själv beledde. När ingen bortförklaring mer förvanskar, är enbart spegelbilden nog som Hades, och spegeln bränner, akta dina handskar, den speglar vad som gjordes och som sades. Ja... Mm. Hon är jag ju vass på att formulera sig. Ja, ja, det här, det här är en bra, bra mm. tycker jag. Mm. Den, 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 ja Det är väl egentligen bara en sak att saknar i det här och det är väl det som gör att hon är lite orolig kanske. Och det är ju monetärmekaniken. Ja, men... Det, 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 den här tron att politik, det här... Det, ja, det är ja, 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 men jag Visst. Alltså, absolut. Ja, men v, viss. men, det, men, men tänk så här, hur, det kanske inte är så att... Det kanske är ingen idé med... Nej, nej, absolut Men hel... säg så här med, med... Det är ingen kritik mot artikeln på det sättet. Det är bara... Jag menar... Det, det... Alltså... Vet man det så, så ser man ju sådana här artiklar vi har trots allt en rätt begränsad möjlighet att göra de eh, totalbedömningar av opinionsbildningsläget mm. som AI klarar av att göra. När de har till och med mikrofoner som lyssnar på orden. Alltså det går ju liksom inte att jämföra det här. Nej. Det är ojämförligt. Mm, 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 mm. och, och det finns ju egentligen bara en part Så, som har någon möjlighet att, att ordna det här på ett bra sätt. Det är de som kontrollerar informationshanteringen till störst del alltså. Mm. Och, och jag är rätt säker på vad det är för några. Och ja, det, det är som det är liksom. Och det kanske inte är någon idé att köra om det här med, det kommer ju liksom senare det här, som har förklarat det här med centralbankerna och räntesänkningar. Riksbanken sänkte nu då det är ingenting som påverkar eh, ba, eller de privata bankernas långivning. Men de sänkte naturligtvis också för de måste spela med i det här de också. Det är inget, det är inget ja. annat liksom. Det är teater. Ja. ja. Det, det finns du, ingen mekanisk ja. koppling däremellan så nej. gör vi ju inte det. Och då nej. är du vad det ju vad fan ska man säga. Nej. Ungefär så ja. Jag menar absolut ingen kritik. Jag tyckte det var en jättebra trick. Här, ja. Men, men det, det här är ju liksom de här miljösvinerierna. Det, det är ju lite speciellt för Dagens Nyheter har då och jag la den som kommentar här då. Pinkpinks VD Bella Nilsson i rätten i fyra år har jag varit tyst säger hon. Och, och, ja, konstigt det här. Och, och Hon misstänks vara hjärnan bakom det som sägs vara Sveriges hittills största miljöskandal. och, och Ja, det är jättemärkligt alltså. och ekobrottsmyndigheterna förresten börjar ta eh, folk också nu till råga på det. Och, och det har ju med att göra med det här då också. och ja Hon har, har ju då liksom en eh, advokat då. Mm, som var chefsåklagare då på Ekobrottsmyndigheten tidigare. Det var han som glömde sin tjänstelegitimation i hennes troslåda. Ja. <här> ja. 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 På onsdagen talade Fink vd Bella Nilsson som idag heter något annat i rätten för första gången. Under fyra år har jag inte velat prata med polisens utredningsteam på grund av att jag uppfattar dem som väldigt partiska. Jag vill prata med rätten direkt och för all del, eh, varför inte? För, för eftersom polisen i det här fallet, om vi tittade på de där andra poliserna häromdagen då som jämfördes då med quick -caset. ja, De som skulle skydda folk och höll på med något helt annat. Ja. Om Bellan... ja, inte det räcker så kan vi ta en polisforskarens ord också. Ja precis alltså. Mm. Vad är det han heter? Stefan Holgersson. Ja, Sveriges hittills största miljöbrottmål avhandlas i rätten. Hon började med att berätta om sig själv och sin personliga story. Då. Och hårt en flicka i Iran. Och, och, ja. Flykten från Iran till Sverige och bakgrunden som strippa i Stockholms klubbvärld. Jag har blivit uthängd i media och det har varit säljande att skriva att jag var strippa, säger hon och fortsätter berätta sin livshistoria. Och hon har inte velat tala i polisfrågor för, det, för uppfattar poliserna som partiska. Då. Och, ja, och hon är oskyldig till några grova miljöbrott faktiskt. Och, det skulle man väl kunna tänka sig att innan hon tog ordet talade den granne för Sopberget i Kassmyra i Botkyrka, Botkyrka som är målsägande i målet och kartlades av företaget. Han fick i rätten för första gången se kartläggningen av sig själv som Bella Nilsson beställt av den juridiska byrån Rättskonsulterna. Det finns sånt att leta på här. Det här var läskigt. Vad är syftet kan man fråga sig sa mannen i rätten när han fick se materialet med bilder av sig själv och sin fru och sina småbarn och kartläggningen över hans relationer. <laughs> Under hela perioden som grannen hördes i rätten satte sig Bella Nilsson med ryggen åt mannen och tittade åt andra hållet. När hon själv fick ordet sa hon i sin tur var hon rädd för grannen då hon trodde att han låg bakom en stor Facebookgrupp med kritiska inlägg om bolaget. De kallade mig väldigt fula saker i den gruppen. De gick på mitt utseende och mina läppar. Ja. Eh, ja, Bella Nilsson säger bland annat i rätten att företagets rosa byggsäckar såldes i flera järnhandlar och affärer. Hon undrar om hon som VD kan anses som ansvarig för vad folk lägger i säckarna och om de utan hennes vetskap skulle dumpa dem i skogen. Eh, ja. Om någon lägger ett halshugget huvud i en Ica-påse, är då Ica skyldiga till det här? Eller ställer hon en retorisk fråga till rätten? Ja, det är ju lite konstigt kanske. Mm. Det är lite riggat kanske. Ja, det kanske, är det. Det, kanske är det. Man, det är. Det kanske det är. Man vet, där. Man vet det är ju inte. Nej. Nej. Äh. Det man inte. Och här i och klagan finns med där på stora bilden också i Dagens Nyheter. Det är ju konstigt alltså. Mm. Och USAs underrättelsetjänst har varnat republikanerna Ja, den republikanska presidentkandidaten Donald Trump om just iranska hot, där som Bella kom ifrån. Ja. Ja, om att mörda honom, det fick hon inte för i alla fall. Nej, hon var ju flykting därifrån. Hon måste vara den måste hårda... Ja, muslimska... Muslimska regissören. Ja, just det. Precis. Alltså. Ja, sekterismen mm. där. Ja. Jajamän, extremism. Vara. Ja, extremism, okej. Okay. Ja. Ja, det uppger i alla fall expresidentens presidentens kampanjstab. President Trump informeras tidigare idag av underrättelsetjänsten om verkliga och specifika hot från Iran om att mörda honom. Är inte det en främmande makt som intervenerar i en presidentkampanj? Är det inte det? Så ser det alltid ut, tycker jag. Mm. Det är svårt att se det som något annat. Ja, men vi har ju ett svenskt bolag som smugglade in en massa sådana här utrustning som han använde vid... Ja alltså det var ju Trump som sa det så det vet jag inte riktigt om det... Nej men jag tror du mm. träffade Å andra sidan så blir de utfällda Men du har väl hört det om någon försäljningschef på den här firman som gjorde det va? Ja, jo... Ja. Men det vet ju inte jag om han ljuger. Fast det tror Nej, Men jag han har han, han, han han, ja, ja, Men jag känner ju honom också så jag kan ju säga att han mm, ja, har i alla fall suttit i polisförhör för det. Mm, ja det har jag förstått det. Och, och den där utredningen tycks ta tid på sig. Den är inte färdig än. Och... Nej, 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 nej. Men det kanske drar ihop sig med den med. Ja, det kanske gör det. Mm. Mm. Men jag gissar kanske. att han har tänkt på sig själv. helt enkelt. Det hoppas jag. Det skulle jag säga. Mm. Mm. Ja. Då men det var en. Ja, en trevlig snubbe. Ja, ja, ja. Han ja, ja, ja. ja, är bra. Där. Det är bara så, så det gick till alltså. Mm. Pallarna med pengar var det jobbiga att få in. Ja, ja. Mm. och jag tänker, jag tänker på Stinas artikel däruppe då liksom. Jag var en av alla som inte så. något. De tänker folk men de gör det ändå liksom. Och så mm. de ja. Sen när de gamla så sätter de sig och sätter. Mm. För de har gjort det de har gjort. Ja, men han var bra sleten ett tag också vill jag påstå. Han mådde inte bra, det kan alltså. jag nog fan tänka mig. Ja, det är inte småskit det här att sitta så där pass men. mitt i alltså. Nej, uh, Kampanjstaben vill inte utveckla det här, i alla fall, att det, här, om det här hotet. Det är oklart om uttalandet syftar på ny information om hot som skulle riktas mot Trump eller om det handlar om tidigare rapporterade. Tjänstemän från alla myndigheter arbetar för att säkerställa att president Trump är skyddad och att valet är fritt från inblandning, står det vidare i uttalandet. Jaha. Mm. man tänker om det finns kopplingar till någon av parterna då? Det lär ju inte finnas så mycket tydliga kopplingar till Donald Trump i alla fall att han har gjort det så. Men det vet man inte. Iran har förnekat påståenden om inblandning i ett hot tidigare. Dagar efter motförsöket på Trump i juli då en beväpnad man öppnar eld vid ett valmöte i Pennsylvania rapporterade amerikanska medier att myndigheterna fått underrättelser om, om en påstådd iransk komplott mot Trump. Iran avvisar anklagarna anklagelserna som de menade var illvilliga. En person dog i skottlossningen och Trump skadades i örat. Skyttens motiv är okänt. USA också anklagat Iran för att ligga bakom en IT-attack mot Donald Trumps presidentvalskampanj. Ja, det verkar ju dra ja, ihop för... sig så att säga. Det var ju Pennsylvania som Silenski eh, fick kritik för att han var på en mm. vapenfabrik nu. Ja. Mm. Det så... hördes att Trump skulle tillbaka dit va? Det är en mm. Ja just det. Mm. Spår av kokain har hittats, hittats i två personer som dog i Italien för 400 år sedan. Alltså Fantomen eh, när han uppstod hela Ja, droger nådde alltså Europa århundraden tidigare än vad man trott. Det visar en ny studie från Milano. Inte ens det är sant alltså det vi har lärt oss. Hur kommer det sig att det, det, vi har bara lärt oss falska saker? Eller? Ja det kan man fråga sig men var... Ja det var på en kyrkogård från 1600-talet. Jo, jo, ja. jo, jo så, men vad, vad, vad är förvånande? Nej är Det är väldigt förvånande att det är väl 400 år sedan det är när Columbus kommer dit. Ja kokain var nog inte det sista de upptäckte när de kom dit, det tror inte jag. Nej men det tror inte jag heller. Det var nog inte det sista de tog med sig tillbaka heller, jag tror inte det. Nej, nej de förstod nog att de skulle gå säljare sälja det där hemma. Ja. Mm. Men har, de, för, ja, har, det, har det inte varit historiskt erkänt tidigare, Är det, det de menar? Ja, no, alltså... Jag, det vet inte vad man på det. jag har tagit för givet att, det, att de tog med sig inte mer än tomater ifrån <laughs> Sydamerika. Så det, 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 ja. Jag tror inte ens det var en fråga. Äh. Men ja, ja. Men det är väl två saker Det mänskliga fantasi aldrig verkar ta slut. Det ena är att och, och droga sig och det andra är att plåga andra på. Sätt ja. att plåga andra på. Det, det, det är två mm. områden där det verkar vara oändligt med fantasi, då. Ja. ja, Sannolikt är att koka in förbrukare genom att tugga på kokabladen. Ja, men, men det kunde även utvinnas genom att brygga te på bladen. Uppger Gajagord Georgiana. En av forskarna bakom studien i en intervju med den vetenskapliga sajten Life Science. Mm. Ja du, jag vet inte vad Fråga, de ska... Frågan är väl om de använder det som medicin eller som rekreation. Eller... Ja. Mm. De använder det nog inte som de gjorde på västkusten i USA på 80-talet i alla fall. Möjligt är det alltså att ett fåtal kokaplanter smugglades in alltså. Ja, det, ja. Ja, jag, asså, jag vet inte. det är, är ju inte helt omöjligt. Ja, det var lite. Ja, precis. Alltså. Ja. Men då vet vi det i alla fall att det här har koksat mm. länge i Europa, för de som inte visste. Ja. Ja det där är lite speciellt. Eller som Sebastian Kirschel skriver här. Mm. De behövde inte smugglas in på den tiden. Nej, det är klart att det fanns väl inga lagar och regler mot kokainintakande i landet. Nej. Som de nej, visste nej. inte vad det var. Nej. <laughs> ja. de, smugg... de smugglade in det precis. Ja i det kan ha funnits en lag mot att ta in saker de inte visste vad det var kanske. Ja. Och smugg... krisande Northvolt tar in hjälp från USA förstår du. Va? Ja, en ren, det är slump, en ren slump givetvis. Ja. Ja, ja, ja. Enligt Blomberg har då Northvolt rekryterat konsultbolaget Teneo för rådgivning inför en stundande omstrukturering av bolaget. Teneo ska även arbeta med en beredskapsplan i händelse av att Northvolt inte lyckas förhandla fram eh, nya villkor med sina långivare. Ja, det kan ju vet man ju inte vad som händer då. Alltså. Batterijätten uppger för Blomberg att deras förhandlingar med Långivarna går framåt men utan att specificera vidare. Den amerikanska konsultfilmen ägnar sig främst åt PR och rådgivningsfrågor. Det grundades 2011 och har idag omkring 1600 anställda på kontor, på kontor över hela världen enligt egna hemsidan. De har tidigare haft både Tony Blair och Bill Clinton i sitt rådgivande organ Advisory Board. Och det kan man ju se på lite olika sätt det där. Ja. Mm. Faktiskt. Ja, det där är ju speciellt alltså. Mm. Den... Ja, det är så speciellt att de tycker det är värt en artikel tydligen. Ni... Ja, den senaste tiden har ja, likviditets och produktionsproblemen hopat sig för något Northvolt. Kulmen hittills nåddes i måndags då bolaget varslade. 1625 procent av sina anställda i Sverige var av 1000 på fabriken i Skellefteå. IF Metall varnade på tisdagen för att siffran kunde bli än högre då bemanningsanställda och konsulter inte räknas med, inte inkluderas i varslet, rapporterar Sveriges Radio. Varken offentliga eller privata aktörer vill gå in och rädda något spår Christian Sandström, docent vid Internationella Handelshögskolan i Jönköping. Bolaget är vanskött många vis. Man har finansierat expansioner på skulder, med skulder heter det, vilket betyder att varje ny investering bara kommer gå till att lösa skulder eller betala räntor till banker, sa Christian Sandström till SvD på tisdagen. På tisdagen rapporterade DE att regeringen tillsatt en krishanteringsgrupp i anledning, med anledning, i anledning av krisen i Northvolt. Enligt tidningen är gruppen beredd att hjälpa bolaget med allt förutom statliga pengar. Jaha, vad är det då de hjälper med jag tror du? <laughs> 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 <North Volks> VD. <laughs> de kanske kan bidra med lite maskinpark till lokalen. Man <laughs> vet ju inte. No. Äh. Nej, det är. <skratt> <skratt> ja. inte. Mm. Ja, det vet ju inte jag. Ja, Northvolts North, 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 vd Peter Karlsson emellertid han sa i samband med i måndagens varsel att han inte är besviken på regeringens besked om att statligt stöd utblir och att bolaget för en kontinuerlig dialog med sina investerare. Han vill inte kommentera om några nya pengar är på väg in. Nej, ja, det kanske är så att själva Nej, vi, tar, vi tar den. Men vi, ja. vi flaggar lite för att det här med klimatprojektet mm. inte behöver vara så där... Ja, det är klart att man måste ju ha några banditisar. Då får man, ju, får man ju ta några som Schwabis och grabbarna med rymddräkter och nazisttyska och se ut som en ja, gammal Bondskurk. liksom. Till exempel. Mm. Mm. Men och, och, det kan ju vara så att man hade liksom... Man hade helt enkelt skruvat fast topplocket ordentligt alltså och kollat att packningen inte läckte. Så alltså. Mm. Så, så, så kan man absolut beskriva det. Mm. Faktiskt, ja. ja. Det där är ju lite speciellt, ja. Det, det måste jag säga. Mm. Inte, ja. inte ens maskiner inköpta kanske kåkarna kan användas till något annat. Varför tänker jag gul ja det tror jag inte. Jag Nej, tror inte att uh, ja. en sak som vi absolut måste göra det är att avreglera elva annars dör Östersjön. Det, uh -huh. mm. det tror jag faktiskt Ryssland kommer att propsa på lite grann också. Ja, skulle man väl kunna säga. Mm. Mm. Ja. Mm. ja, Teneo där som de har tagit in då. Det är ett vd-rådgivningsföretag som fokuserar på en diskret uppsättning tjänster. Finansiell rådgivning, mannagemänskonsulting, personalrådgivning, riskrådgivning, samstrategi och kommunikation. Tineo betyder att äga, ockupera, kontrollera. Vad var det, dans var det änglarna som skulle göra det? Va? Ja, det var nog inte H han menade och det tror jag inte. Nej äh, Det var nog Guds änglar tror jag. Det var nog med himmelska, helvetiska ja. änglar. Då har de ja. Ja, det verkar ju gå ihop det här. Ja. ja. Det och vad, så vad är hon. egentligen själva syftet med miljöhysterin? Ja, det, det kan man ju säga så här att Bella Nilsson, hon, den där grejen alltså det är ju skit. Det är dåligt alltså. Uh -huh. ja, miljögrejen. Men den här klimathysterin då? Uh -huh. mm, det är konstigt. Men, men det är lite grann det där, där ja lite och samma modus operandi där alltså. Mm. Det gick ju inte i början för alla skrek å jävla svin. Liksom. Nu börjar alla förstå liksom att det, det, det här är hållhaksbusiness det här handlar om. Det är storskaligt, det finns knappt några sådana där och finns det sådana där, ja då jävla sitter de där också. Precis som den här äh, ja, grisen i, i Frankrike där, var det, var det han som är frun där, åtta stycken? Odjuret från avionet. Ja. ja, just det, på, på 12 år, då, 80 stycken. 70, tror jag. Ja, 80 var det nu. Ja, men ja, det spelar sen. ingen roll. Alltså. Ja. Ja. Och, och ja, konstigt som fan, liksom. Mm. Mm. Det, det, det är liksom... Eh... Jo, man kan väl säga att bild, Bilderna har funnits så länge, men nu börjar perspektiven vidgas. Liksom. Det, är, ja. det är ju samma saker vi ser. Men förståelsen mm. är ökad. Perspektiven är vid, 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 ja. vidgade. Mm. Mm. Och det är väl helt... Ja. Det är väl det upplysning syftar till. Mm. Och, vilka och, och perspektiv perspektivet. Ja. Så hur ska man få då liksom... När det krisar sig riktigt ordentligt ekonomiskt, grejen, hur, hur ska man få gehör då för att man måste kanske göra någonting annat egentligen som... Ja. då avreglera älvarna? Tänk alla jävlar som vill ha sin ja, sjötomt kvar längs älvarna då. Ja. Ja. Det, det, blir inte, det blir inga glada miner. Nej. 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 Och ja, det är konstigt. Men det ja. är vi bara ge dem ekonomisk kompensation. Ja, för en tid sedan då innan måndagens stora varsel på något våld, kom ett långt mail till redaktionen. Och det, nu här talar vi om redaktionen på Svenska Dagbladet. Och ja... Det var skrivet av en tjänsteman på bolagets huvudkontor. Han menar att medierna i sin rapportering missar den kanske viktigaste förklaringen till batteritillverkarens kris. En djupt osund företagskultur. Skulle det kunna vara avsiktligt alltså? Att man inte skriver om det, det, det är helt självklart att man inte gör det. För det här måste ju hållas uppe som en illusion att det faktiskt är och handlar om grönt stål och sådana grejer. Han beskriver en arbetsplats där det trots eh, tusentals anställda fortfarande knappt existerar strukturer för beslutsfattande. Att unga oerfarna medarbetare blir befordrade till välbetalda poster med ansvar för tiotals underordnade där de utan egentlig kontroll eller riskanalys förväntas fatta beslut om investeringar på, på miljontals kronor. Han beskriver en arbetsplats där det fortfarande knappast existerar strukturer för beslutsfattande. Kulturen präglas av individualistisk centrering där man själv ska skina, ofta genom tomma ord och dribblande av viktiga detaljer, skrev tjänstemannen. Han menar också att Northvolt genomsyras av ett aktivt motstånd mot realism. Planer och mål har ända sedan starten satts upp, satts upp utan hänsyn till praktiska omständigheter. Och Sedan har verkligheten fått anpassa sig efter strategidokumenten. Medarbetare som lyft kritiska aspekter kring risker och säkerheter har blivit åsidosatta Istället, uppgav tjänstemännen, har chefer eh, gått in för att blidka ledningen med sin mer positiva inställning. Jag tror det är viktigt att få ut det här till omvärlden av den anledningen att det inte bör tillåtas ske igen avslutande. Men, det kanske är meningen att det ska ske så här? Ja, alltså jag sitter och funderar på om man beskriver Northvolt eller hela jävla landet. Ja, precis. Faktiskt. Vad som beskrivs i mejlet är ett företag som närmast tycks ha önsketänkande som affärsidé. Vilket i sin tur speglar att Northvolt och bolagets ägare då har ett önsketän önsketänk om hur politik fungerar och vad den har för makt att åstadkomma. Northvolt och många andra industriella omställningsprojekt kom till i kölvattnet av Parisavtalet. Sveriges klimatlag och EUs klimatpaket. Mm. Men om man visste att det här var ett bedrägeri då? Hela klimatgrejen. Mm. Och så gör man så här ändå. Varför gör man det? Om man, dessutom, om man dessutom har eh, någon... Eh, ja, nu kallas, kallas de för änglar, men om vi kan väl kalla det för förvaltningsassistans då? Mm. <laughs> uh. Jag föredrar också då. den eh, ja, vokabulären. Ja. Ja. Som sagt var, ja. religiösa politik. Inte mer. Ja, EUs klimatpolitik. Och utformades utifrån antagandet att det som skrevs in, in i dessa klimatpolitiska urkunder skulle bli verklighet. I kraft av den breda uppslutningen bakom ambitionerna. Priset på koldioxid förutsattes stiga i takt med att utsläppsmålen sjönk. Liksom att elproduktionen skulle byggas ut i samma hastighet som fossila bränslen fasades ut. Och att medborgarna nu skulle agera och konsumera enligt den politiskt fastlagda ordningen. Ja, jag vet inte. Man får vara rätt dum i huvudet om man går på det här alltså. Mm. Någon på Svensk Näringsliv, ja vem då tror han? Vem kanske? Ja. Kanske någon längst upp? Ja jag vet inte, det skulle kunna <laughs> nej, vara så. Det är inte Nej, nej, inte jag Kanske kunde ha berättat för sina medlemsföretag att det inte är riktigt så som vare sig politik eller samhällsutveckling fungerar. Jag vet inte vem det skulle vara alltså. Men, men det kan ju vara så att han har berättat hur det här ska egentligen, vad som egentligen ska hända med det här. För han borde ju veta det. Kan man fan tycka det, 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 det är faktiskt... Han som inte vet vem det är. <laughs> Men han borde veta det. Ja, ja, ja. I, i, I demokratier är politiken per definition föränderlig. Överenskommelser gäller till dess att de rivs upp. Valresultatet gäller under begränsad tid och majoriteter kommer och går. Den politiska inriktningen kalibreras ständigt utifrån förändringar i omvärlden och väljarnas önskemål. Stora samhällsförändringar kan bara genomföras i en takt och med metoder som har stöd hos medborgarna. Det vet jag inte om jag skulle påstå. Men ändå alltså. Demokratier. Ja, det kan man ju säga. Det är så demokrati beskrivs i alla fall. Ja, men så kan vi säga. Kan vi så säga. Kan vi säga. Mm. Det, det är teoretisk demokrati det här. Ja, ja precis. Så, så, visst. Mm. Praktisk demokrati. Ja, och helt att ja. Dessutom har politiken mycket begränsade möjligheter att styra samhällsutvecklingen för den styrs av ekonomin. Ja dit den vill då Den kan påverka men aldrig dirigera. Varken veteskördar eller elbilsförsäljning växer i en viss takt för att regeringen skriver in det i, i en fem eller tioårsplan det gjorde man på försök i Sovjetunionen ska de få, så tror de Men det visste man inte om Visste inte de som hade korrumperat Sovjetunionen om att de hade korrumperat Sovjetunionen? Misstänker du? att de gjorde? det? Ja men det, Jag tror också de visste det. Här. Ja, det... Så allt det, här Nej, blir, allt det här blir ju liksom ett larvigt spel bara. Och nu är det för öppen, ja. nu är det för öppen ridå alltså. Ja, verkligen. Ja. Mm. Eller då för den delen att bolagsstyrelsen fattar ett beslut om ännu en visionär strategi. Northvolt är bara ett av många företag som fattat kommersiella beslut utifrån samma Tro. Det finns närmast oändligt med historiska exempel som illustrerar det här faktumet, eller detta faktum. Trots det har Northvolts ledning och ägare agerat som om erfarenheterna inte fanns eller längre var giltiga. Men Northvolt är alltså bara ett sådant företag. Alltså. Ja. Barna, tror ja. Var inte det så Kjell Lönnå? Han sjöng inte han så här det. Det tror du, va? Jag bra, ja. det var jag I, I den meningen är batteritillverkarens självförvållade kris inte bara ett tekniskt och företagsekonomiskt fiasko utan också ett rejält underkännande av förmågan till samhällsanalys i stora delar av näringslivet. Ja det är ju det som är frågan. Är det så verkligen eller är det här någonting annat? Måste det vara någonting sinistert? Det är en bra fråga. Mm. Varför, är, varför är det en mix på alla de här ställena för? Ja men varför köper han permascan, det ja, verk för? Alldeles all, bredvid superfosfatfabriken där man tillverkade tungvattnet. Mm. Var, varför gör han det? Ja, det får du ju fråga honom. Ja, det mm. ja men precis. Det är ju jättekonstigt, helt enkelt. Mm. Mm. Ja, det är konstigt. Det är betydligt fler alla fall som har valt att skylta med sin positiva inställning istället för att tänka och agera självständigt. Ja, i det här systemet är det ju som så. Nu har vi alltså de sämsta ledarna längst upp. Alltså. Mm. Är de svenskt formaterade så ja. är de. Ja mm. och, och, och man kan säga vad som är gemensamt för alla de här människorna att de aldrig lyckas skapa no någon form av rörelse, alltså folkrörelse eller kombination av människor som faktiskt gör någonting av idealistiska skäl. Mm. Inga sådana där direkta ledaregenskaper helt enkelt. Eh, nej precis. nej North... Det var som någon på. Det, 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 det var ganska bra faktiskt. Uh, chef, är en position, ledare, är en relation. Så kan man mm, också så så kan man säga. Mm. Ja. Northvolts företagskultur är en del av en minst lika osund och stjärnögd samhällskultur. Ja, det kan man ju säga. Faktiskt. Mm. Ja och eh, kontext. Kontextrikedom, ja, det är väl DNs den här va? När det är SVT. Mm. Det är Svenska Dagbladet i med ja. Mm. ja, jag vet inte. Det är en ammunitionsfabrik som ja, i söndags. Ja, och det är det, är det där besöket Zelenskyj mm. gör. Ja, det upp här också. Faktiskt. Och, och ja, Det är symboliken i besöket där blir större av att det faktum att staden är president Bidens födelseort. Ja, ja jag vet inte. Och, och Zelenskyj pratar inför FNs generalförsamling och, och säger att Putins mål är att förstöra Ukraina, men Ukraina finns kvar. Han ville försvaga Nato, men Nato står starkare nu med två nya medlemmar, Finland och Sverige. Säger Biden. Mm. Presidenten deklarerade även att tiden är kommen för Israel och Hamas att förhandla klart ett avtal om eldupphör som får slut på det nära ett år långa kriget i Gaza Så, och den allt mer instabila situationen i Mellanöstern. Mm. Och Zelensky, han är där för att få långdistans. För att kunna mm. attackera djupt inte i Ryssland. Ja. Mm -hmm. Ja att få skjuta långdistansraketer mot mål tiotals mil in i Ryssland. Ja. ja och problemet med det där är ju som sagt vad att det kan inte Ukraina göra på egen hand. Nej. Måste då. Ja. Mm. då är ju Nato direkt indraget. Ja. På alla sätt, vi som om de inte skulle vara det redan nu. Men, oh, oh, och varje yes. gång han Selensky eh, kommer hit så Åker han hem med 60 miljarder dollar så att han blir lite sarkastiskt på ett kampanjmöte på måndagen. Ja. Jo mm. oh, han är en bra, jag vet inte vad han kallar han trader tror jag. Ja det tror jag det var. Mm. Handelsman typ. Liksom. Ja. Oh. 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 Ja. Man säga. Ja. Ja Bidens eftermäle kan bli rysk seger ja. Mm. Jo. Då. Det kan det nog bli ja. Ja. Och sen är det folk som är, valet gör ingen skillnad och kritik mot varje hantering av Ukraina vapenkrav hörs även från kongressen. Politiker från båda partier tidvis önskar. Den där kan stängas också kongressen. Ja. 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 Mm. På tisdag faktiskt. Ja. Det är mindre än en vecka. Det är 16. Mm. Jag vet inte. det Mm. Ja. ja, det hade ju fan, ja. varit inne på det förut. Tänk om det är stängt där och så blir det liksom jättemycket krig borta. Ja, det är ja. ju helt tokigt allting alltså. Ja, alltså, det kan fan bli ett spektakel det Ja, men det kan det bli alltså. Ja. Ja. Ja, jag vet inte. Zelenskyj han vill ha ja från Biden, ja. Mm. Ja, tänk hur ska man göra liksom? Låt han skjuta lite innan. Men det verkar inte spela någon roll. De har redan bestämt sig ryssarna. De kört iväg Martin hade gjort en bra film såg han. Ja, jag. Kulturnämnden lämnar ut Liljevalls fakturer Det där är ju mm. lite så konstigt. Det är den här bilden på den där lilla kopplingen Liljevalls. Är inte det där konstigt? Ja. Och sen finns det lite sax och lite... Mm. Lite samma gamla vanliga. Proventus och Robert Weil. och så de, de där är jag helt säker på att sitter ihop en massa andra saker. Det är så, jag Helt säker är jag på det. Mm. Mm. Faktiskt. Mm. Vi kommer att dit med Ja, och Fredrik Reinfeldt förärades under tisdagen en byst av sig själv i riksdagen. Och, och vad som slutgiltigt sägs om min gärning tror jag inte vi är färdiga för, <laughs> säger Nej. den förre eh, statsministern. Nej. Nej. Han som skrev en bok och kallar det svenska folket mentalt handikappade. Ja. Vilket jag inte säger emot. Sådär, så. mm. Problemet med, med det är att han, ja, han motiverar inte riktigt varför. Sådär. Eller, ja, det gör han på sitt ja. sätt. Mm. Man kan väl säga att det ståknas en hel del i, ja. i Mm. Ja faktiskt alltså. Men den andra sidan, han, även om han för, visste och förstod det då så hade han ju kunnat skriva det. Vad fan hade det hänt upp? Ja Det fick nog räcka med, med att, han, att han kallade dem för mentalt efterblivna mm. och så fick han bli statsminister efter det. Mm. Polackerna hade varit, grisat sig lite med, med mm. uh, en massaker på ukrainska civila så alltså, de var inte sådär jätte... 100, ja, och det är slutet, slutet på andra världskriget. Ja, precis. Mars, alltså. så. Ja. FSB... Och det kommer ju ihåg och det finns dokument. Ja, FSB släpper arkivdokument om dödande av invånare i by. I två veckor har de på att racka de här stackars människorna. Mm. Jävla grisar. Mm. Ja det är ett jävla svinbeteende. Sen ja. kommer... spelar det ingen roll vilka människor det var som gjorde det mot vilka människor. Det var människor ja. mot människor. Ja. ja det, där, det, det där är som det är alltså. Jaha och den övergripande bilden alltså. Optiken är som följer när det gäller det här med eh, hela propaganda och it-verksamheten i USA. Google och Microsoft och Apple och så vidare finansierar Harris och det är de som säljer mjukvara, information, reklam och andra immateriella tjänster. Trump finansierar säger genom, ja vad ska man säga, solida amerikanska företag som tillhandahåller viktiga transporter och kommersiella tjänster och genererar välstånd i princip. Då. Mer realvärdeproduktiva helt enkelt. Mm. Och Vissa företag finansierar båda kandidaterna för att undvika att lägga alla sina ägg i en korg då. Men ja, man, man kan se på beloppet då ungefär hur det är. och de som formar ideologi och opinion då till förmån för den liberala agendan. Det alltså, ja, de håller på Harris i det här. Mm. De mer teoretiska håller på Harris och de mer praktiska på Trump. Ja, det kan man säga. Man uttrycka mm. det. Ja. Amerikanska Men. strategiska tillgångar hittar ingen fristad på den koreanska halvön. Vi kommer att fortsätta att göra det klart att ingen hamn eller militärbas i Sydkorea är en säker plats. Ja, Kim Yo-Jong. Jo, mm. Ja, och de har ju valt en bild där hon... En bild där hon, mm. har, hon ser bestämd ut på den ja. bilden. <laughs> sen, sen kommer någonting jävligt konstigt förstår du här och, och som ky, kopplar ihop en massa saker. Brittiska icke-statliga organisationer som initiativtagare till destabiliseringen av Balkan genom wahabi-nätverk och eh, konstgjord islamisk extremism. Vi var inne på det alldeles nyss. Den här wahhab-grejen där. -grejen där det tror jag är. Ja, och, och skapandet av City of London där. Så, och, och vi vi har på känn att det fanns någon svensk inblandad i det här också. <laughs> vi anar det. Efter utvisningen av brittiska spioner från Ryssland och upptäckten av deras förbindelser med lokala muslimska samhällen blev det klart att samma modell används på Balkan. Icke-statliga organisationer som formellt bildades för att främja humanitära ut och utbildningsmål fungerar i många fall som en mask då för utländska politiska intressen och destabilisering av regionen. Tänka alltså, sig, du! Konstigt. Mm. Är det det Erdogan menar att det vi håller på med här i Sverige? Skulle kunna vara det. Ja, jag så, vet så. Jag inte. Det, det här är ett välkänt fenomen i Serbien och de omgivande länderna där icke-statliga organisationer som stöds av västerländska underrättelsestrukturer är involverade i radikaliseringen av muslimska samhällen. Men också i politiska och mediala aktiviteter som eh, försvagar lokala myndigheters suveränitet. Telegramkanalen Balkanska Webnica påpekar att den strategi som Storbritannien utvecklar för postsovjetiska länder, där man samarbetar med lokala muslimska samhällen i de försök att destabilisera regionerna, även tillämpas på Balkan. Marka, Marko Parasanovic, operationschef på BIA, påpekar en gång farorna som kommer från västerländska icke-statliga organisationer och de utländska strukturer bakom. Han påpekar upp att dessa organisationer är instrument för utländska underrättelsetjänster som undergräver Serbiens säkerhet genom media och icke-statliga aktiviteter. och Det är därför som skyddet av suveränitet och förhindrandet av subversiv verksamhet är myndighetens prioritet. Vilket framgår av serien som Av framgångsrika aktioner från BIA första upptäcka och förhindra terroristaktiviteter. Ja, Det verkar som att terrorismen kommer någonstans ifrån i alla fall. Mm. Ett speciellt problem, eller det kanske inte finns några kopplingar till Open Society och de här. Du tänker så. Ja, jag vet ju inte det alltså, men det kan ju Nej. vara mm. Ett speciellt problem är att icke-statliga organisationer är redo att arbeta även mot sina formella mål, bara för att uppnå det slutliga målet. Destabiliseringen av Balkan i, i vissa delar av regionen där det inte finns någon muslimsk befolkning, eh, stimulerar utländska aktörer på konstgjord väg extremism för att skapa nya hotspots av konflikter. Sådana projekt verkar vara humanitära utbildningsprogram men i själva verket syftar de till att undergräva politisk stabilitet och skapa kaos. Men vilka fräcka jävlar det ja, är. Ja, det är är jävla lömskt gjort. Om det mm. stämmer alltså. Ja. Oj, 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 oj. Vilka grisar alltså. Ja. ja det får man ju lov att säga faktiskt. att Det är ett jävla mm. och svineri. Alltså. Ja. Det... ja. Men ja. Det verkar som underrättelsetjänsterna är inblandade i stök och bök. Mm faktiskt. Ja. Och Donald Trump Junior han är förbannad för, på Zelenskyj liksom att han klagar på på ja good old party där. Ja men det kan man förstå. Vad ja. fan är han som kommer där som främmande, inte ens lagligt statshuvud dit och kritiserar den ena kandidaten i, i ja. Vad fan ja, det är konstigt. Det, alltså. Var inte det strategiskt opinionsmässigt jävligt korkat gjort av honom? Ja lite grann i alla fall. Ja tycker mm. Och som sagt, han åker ju alltid hem 60 miljarder dollar rikare. Ja. Ja. Så. Ja. Och, och ja, jag vet inte vad man ska säga. Och, och de här grejerna han sitter och slänger ut eller berättar om. Det är ju rena... Om ja, inte det här är sista versen nu så då vill inte jag se den sista versen. Nej, det här är alltså. för jävla löjligt alltså. ja, är... ja. Och så hur ska en global företags kunna döljas och samtidigt vinna sympatier i hemmaopinionen. Ja alla är besvikna nu för att valet inte blir något av och de är jättesura i Skellefteå. I hela Norrland går det åt helvete med alla projekten. Mm. Mm. Men det kanske, det kanske går ändå med tiden. och kanske kommer något annat. Mm. Kanske sophantering? Ja. <laughs> det finns ju redan någonting där uppe genom... Ja men om det, inte, om det inte är så farligt då med det här att vi eldar saker till exempel. Mm. Det kanske inte alls är så farligt men Det här klimatskiten kanske inte, ja vad ska man säga, det kanske är en blåsning. Precis som hela sophanteringen ungefär och sophantering är en liten business, det är globalt. Menar, mm. vi men om vi, om, om vi hade jättestora förbränningsmaskiner som skulle kunna hantera mm. det där. Ja just, just. Mm. För det är ju det som händer ändå med soporna Men mycket av det, ja det går ju mm. till värmeverk, det är ju ingen hemlighet. Mm. Det. Ja det där är ju konstigt kan man säga. Mm. Sen, sen att, naturligtvis att det bildas farliga saker eller det kan bildas farliga ämnen när man bränner. Så är det ju. det är ju Ja men du berättade väl någon som pratade om det där nu? Ja just det, det, där ja. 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 Propellerbladen ja. Ja. Mm. Ja det där är det konstigt. Det verkar som att allting går ihop på något vis. Alltså. Jag la upp en bild på Pablo Escobar där. Alltså. Han är lite lik den här Gustafsson Ja det, det får man fan något att säga då, att Det, det... Mm. Värsta trasslet med det där med DNA också. Ja. Mm, mm. Och så la vi upp en bild på Klimat-Greta med Jacob Wallenberg bakom. Pedofrasi skriver då. Uh -huh. För att uh, kunna verka utan att synas då. Mm. Ja, det är lite konstigt. Sen la jag en bild på Blight Masters. Ja, vi fick in henne med. En ödla under. Mm. Skuggbanksystem. Mm. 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 När infördes detta? 97 97 är det ja. Mm. Mm. Tänk att Wallenberg med sina bankregleringar gick med på det där alltså. Eller var mm. kanske inte, det var kanske inte Brighth som bestämde. Nej det var det kanske inte. Det var... Men jag undrar jag, där, det blir väldigt sådär. Uh... Det gick inte på något annat sätt än att låta dem göra alla de här jävla dumheterna. Nej då är vi ju där igen med hårvätska mm, mm. liksom. Mm. Ja, men ska, ska du motverka det här så... Ja, det kommer man, få. li, man får ju liksom tänka på att det är ju ett antal hundra år med Stockholms byråkrati i princip runt hela världen och, och för att göra saken ännu bättre så har de skaffat sig kontroll över telekominfrastrukturen. Jaha. Mm. Jaha. Det finns ja, 500, ju... 500 års vampyrboll. Ja, ja, ja. ja. Och det är ju längre tid än telekom har funnits alltså, men informationshanteringen Eringen är varit det... 500 år, det är helt Ja, det gäller att ha koll på administrationen helt enkelt. Det underlättar ju betydligt. Mm, mm. Mm. Ja. Ja. Men i botten ligger ju naturligtvis den materiella egennyttan hos individen. Ja, det är ju självklart. Ja, är ja. Och ja, USA är oroliga, eller mer oroliga också när de, eh, motståndet eh, gaddar ihop sig alltså, för att utmana den här dominansen. Ja, vad ska man säga? Jag står i Blomberg? Mm. Ja. Det är väl det man ska säga, det står i Blomberg. Ja. Och, och, ja de blir mer och mer oroliga då när, när Ryssland, Kina, Iran och Nordkorea fördjupar sina samarbeten för att utmana den amerikanska hegemonin. Västerländsk hegemoni. Ja. Hegemoni. Hegemoni. ja. BRICS då. Ja. Bryggs och några till men ja, framförallt Bryggs. Ja. Och inflytandet minskar ju för västvärlden i de länder där man nu Ja de vill inte ha det här helt enkelt. Nej det kan man ju fan förstå. Och det är klart att vi får lära oss att de är avundsjuka på vår livsstil. Men allvarligt. Ja jämför man, är... man, deras... Ja, men jämför man deras livsstil med våran så kan jag förstå visst fan, det är det, de skulle säkert vara avundsjuka. Men varför har de en sån livsstil? Jo därför att vi har våran. Ja. Så kan man ju säga också. Men jag skulle inte säga att vår är så där jävla bra liksom. Nej det var inte vad jag sa, var äh, det någon som tog äh, det? Nej, var... <laughs> mm -hmm. var det någon som tog det så? så nej? Mm. nej det handlar ju mm. helt enkelt om att vi har en hög levnadsstandard, materiell levnadsstandard, för att på bekostnad av dem. Det är därför de har den där ja, fast nu... Hela, det. Det är ju det det går mm -hmm. ut på. Ja jo. Det här systemet där. Men att alltså, vända ut det här sen då? Mm. Till, till någonting annat. Det kommer man inte heller kunna göra på fem minuter eftersom den är inte, befolkningen är inte är mogen för det på långa vägar. Liksom. Nej, de flesta vill allt hålla fast vid sina ägodelar. Mm. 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 Ja. Och de ser inget fel i att tjäna på andra. Mm. Troligtvis beroende på att de inte har tänkt tanken på att de fan alla kan tjäna på det. Det finns ju så det räcker alla. Hur många bilar behöver du? Ja. Hur många middagar kan du äta på en dag? Ja och inte minst så, vill du göra det själv eller vill, vill du ha sällskap? Mm. Jag hörde att amerikanska läkare var tydligen jävligt illa ute utbildningsmässigt och sådär och he, satt helt i knät på, på big pharma där. Till skillnad från svenska? Ja. Mm. mm. <laughs> Oh, det är också något som har liksom under alla dessa år så har det ju kommit upp jämna mellanrum läkarutbildningen vad det gäller oh, näringslära. Oh, oh, ja, de kan ju det, ingenting. Nej, så fan, nej, det är så här, de får inte lära sig någonting. Nej, så, nej, så här, så här, oh. Utan det får man göra på egen hand i så fall. Lite så oh, nej, det, är helt liksom, det är helt bedrövligt alltså såklart. Mm. Oh. Yeah. Men det man måste ju fråga sig men hur fan kan det ha ens så blivit så här och hur fan kan det rulla på? Hur, hur kan det ha gått så här långt? Hur fan har det kunnat blivit sämre och sämre? Och, sämre? Ja. och sen kommer då och tro att alla andra är avundsjuka på det här. <laughs> alltså man bara va? Mm. Jaha, Lukasjenko han är emellertid inte så avundsjuk på det här det kan vi säga. Det kan vi säga. Kan vi säga. Mm. Och han har nu beordrat generalerna att förbereda, förbereda krig här alltså. Mm. Ja och Recep Tayyip Erdogan säger precis som Hitler stoppades för 70 år sedan. Så och Netanyahu och hans uh, mördarnätverk uh, måste stoppas av en allians av humani humanism då. Mm så alltså, oh. mänsklighet. Ja han kommer här, han, han, han driver bara i storpolitiken nu. Alltså, han... Samtidigt som Trump köper popcorn. Ja. Engholm mm. ja. Mm. Ja. här, Patrik, han, uh, har svårt, han säger att folk har svårt att förstå att nazismen inte besegrades. Operation eh, paperclip kanske avslöjar en del, det kan man säga. Det gör den faktiskt. Då. Ja. Och, eh, den som inte känner till operation paperclip får det som dagens mm. hemläxa och, och lägga en halvtimme på det. Det är bara att go googla. Det mm. det. Ja. Ja. Men jag tror faktiskt att alla som lyssnar på oss de känner. Ja, det men jag skulle säga att Benjamin Netanyahu och Rezi Erdogan de har backsham. Mm. Mm. Det har de. Ja. Mm. Mm. Det har de. Inte bara sinsemellan utan Neee. annan också. Faktiskt. Och på det temat så kommer det nu då Hassan Nasrallah alltså. Mm. Och ja, Hassan Nasrallah då. Det där, jag fattar inte riktigt det här. I Svenska Dagbladet så dödades ledaren för eh, Hezbollah alltså. Eller Hizbullah. Ja, det var en ledare. Nej, nu var det, nu var det hela ledaren Men det... Men, mm -hmm. Ja, ja, det verkar Men skitsamma då. I alla fall, mm. men Hassan Nasrallah, han, han är inte död i alla fall. <laughs> det verkar inte så. Nej. Och, och man kan väl säga så här att det verkar ju sällsynt korkat att göra så i så fall. Alltså det, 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 hade det inte blivit liv förr då så blev det det då. då. Så det verkar inte vara någon bra grej. Ja. Men nu ber man alltså Iran då att attackera Israel. Mm. Mm. Ja det är ju lovande det här. Och Trump köper som sagt två popcorn. Jag vet inte vad fan man ska säga mer utöver det. Nej det, är... ja. äh, det ska spelas upp alltså. Och... Ja, ja, ja. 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 ja men det är hundra års planerad oro där nere. som ja. ska slätas ut på något sätt. Det görs och, inte heller på fem minuter. Och Spendrus då. och den norska multimiljardären Petter Stordalen gör gemensam sak i bolag då och, och vad ska man säga? Spendrus är dagens stor spelare på den svenska dryckesmarknaden. Ja, det verkar som att Spendrus på något vis har spelat uh, bakom ryggen på folk uh, i största allmänhet och ibland i synnerhet då. Det verkar ju mm. tråkigt för dem att komma i samma bolag som Stord Storstalen nu alltså, verkar det helt lyckat? Äh. Ja, lycka till är hur som helst. Men det kanske är någon gammal bolagsjurist där på Spendrup som har varit lite, gjort några tokiga varianter. Man vet ju inte. Sådär. Du är så misstänksam. Ja, ja, ja. ja <laughs> Men om ja, man ja, överklagan ja. överklagaren till Molum, MOLUM så, så, ja visst. Då. då är det som det är. Och Ekobrottsmyndighetens chefsåklagare. Man, man, ja. man, man har ju de erfarenheter man har. Ja, och, men då hade jag faktiskt, jag hade ju ingen aning om, om att, att chefsåklagaren skulle glömma tjänstlegitimationen i Bella Nilssons troslåda. Det var inte <laughs> den första tanken som slog äh, där då nej. Äh. Men det beror mest på att du inte visste om Bella Nilsson var. Nej, hon var ju knappt född bland annat innan, alltså. ja. Ja, ja, ja Ja, men det är lite lattjo alltså. Det verkar vara som det knyts ihop där. Och det är jättekonstigt alltså. så Lägget i troslådan. Ja, det jag säger. Det är den svenska varianten Och han har inte Nej, fan Jo, det är det. Och årtalet och Leif-Ivan är inblandad. Och det här... Shit alltså. Det blir bra det här. bra det Ja, det en bra show det Jag lovar att vi kommer skratta flera gånger åt det där. Det är inte färdigskrattat åt det där alltså. Så, ja. Jaha, och det är ju då, han, ja vad ska man säga, advokatyren där, de advokater i vad det är va och, och mm. ja advokaten är ju liksom i de här sammanhangen det finns man på den sidan som advokat då är det ju som det är. Då, ja. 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 då, då kan man ju säga liksom så här. Ja, det, det, det kommer ju inte att bli bra alltså. Det är klart att man åker med, man åker ju med helt enkelt. Och, Anledningen då till att man befinner sig på den sidan är ju därför att man kan inte befinna sig på den annan sidan för de har redan hållhakar på en. Mm. Ja man kan väl säga att nu gör många det de är tvungna att göra eftersom de har gjort vad de har gjort innan. Ja. Ja, ja det där är ju lite konstigt alltså. Diddy... This... Har, har du börjat ljuga får du fortsätta ljuga. Ja. Eller erkänna då. Kom clean, det. Ja. Ja. ja, det finns nog en hel del advokater som sover lite dåligt just nu och det kan man väl tänka sig är ganska välförtjänt. Väl ja, ja. ja, visst. Mm. Det är det nog faktiskt. Ja, och det är bara tillfälligheter naturligtvis allting i vanlig ordning. Ja, ja jag menar, är det någon som all, på allvar tror att det finns så där sket Många advokater som Går den utbildningen för att tjäna andra eller tjäna sig själva? Mm. Eller tjäna på dig själva? Kan man säga. Ja, ja. Och Varför är det så, så stora pengar inblandade för advokater? De kan ju tjäna ofantliga summor. Men var, var, varför då? Ja Jag vill säga som Jarl Kulle I sommarnattens leende Han ah, så många saker i den här filmen. Men till advokaten Egerman? När han stod i Ja, nätet, Ja, ja, ja. Ni... ja, Jag anser att ryska skulle vara en sån parasit på samhällskroppen. Ja, exakt, ja. Mm. Fan, det trodde jag du skulle se på, ta på dig. Alltså, flyt. Ja, ah, vad fan. Herregud. Du var, någon, du var någon helt annanstans liksom. Ja, ja så. Ja, ja, vi byter stans igen då. Och Japan börjar sälja franska statsskulder. Det har ju redan tagit det där så. Mm. Ja. Det där kommer ju bli spännande. Faktiskt. Ja, vi tog det som börjar med att ja, Jag från artikeln här då och ignorerar problemen som plågar ekonomin i ett av de viktigaste EU-länderna. Menar de att Japan gör? Ja men vad konstigt ett system som bygger på egennytta. Ja. Mm. Eller var det någon som trodde så där i slutet när de här lilla ja. så, att de skulle börja samarbeta fullt ut och offra sig för varandra? Men det är inte så det fungerar. Zelenskyj säger att man är närmare freden man kan tro. Ja det tror jag säkert. att man ja, är. Det håller jag nog med om. Faktiskt. Ja det gör jag också. Och jag är ytterligt tveksam till vad som har hänt de sista åren alltså. Jag mm. har ingen aning. Nej man har inte så mycket aning som man kanske vill inbilla sig att man har. Ja. Det, ja. det där är ett mycket medialt utfört krig. Ja. Faktiskt. Och med det, vi har varit inne på det förut med tanke på det finns alltså privata filmer. Men med tanke på alla, alla människor har tillgång till internet och, mm, mm, och en liten mm. kamera. Ja. Det är otroligt lite sånt mm. material med tanke på hur lång tid den konflikten har pågått. Ja. Enligt media. Ja. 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 ja, och sen är det lite Northvolt igen då. och... och... Varför säger man upp så för mycket? Företaget säger att det är resultatet av det makroekonomiska klimatet. Jag vet inte, det kan man ju säga. Det är helt rätt. Ja, absolut. Skuldmätningen är global så det säger jag inte emot. Nej. Nej. Mm. Och, och jättemärkligt alltså hela vad det där är för någonting. Ja, det är ju inte ett dugg märkligt. Det är ju liksom planlagt för någonting där. De har inte byggt de här husen som är den noggrannheten. Liksom, den i Skellefteå där är ju en byggd då enligt initierat folk på plats liksom att den är ju väldigt, väldigt seriöst byggd alltså byggnaden. Mm. Mm. Och det är många kvadrat antar jag? Ja, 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 ja. Mm. Ja, det är ja. ja någon har ju tänkt att det ska bli någonting av det mer än ett stort officiellt äh, matflask. Ja. Mm. Rysk... Och det ska dessutom vara folkbildande på vägen. Så... Mm. Ja det är ju det det handlar om. Alltså, annars går det, inte ja, att genom... ja, ja, går det inte att genomföra. Ja, ja. Det går inte då. Ja, men men man, man kan ju säga så här då. Ja, men, då kommer det någonting annat som kan åstadkomma försörjning. Mm. Alternativet då när man till, avreglerar övrarna till exempel och, och de tappar sina skötomter. Det är att de ändå flyttar därifrån och inte får något betalt heller. Ja. Det är ju man får det. ju faktiskt se folk lite att välja mellan. Ja, alltså. Annars tvingar man dem. Mm. Ja. ja, Ja faktiskt. Mm. Lite sådär. Och Poroshenko, Jag har lite otur. Han hans son har blivit tillagda till den här trevliga listan över terrorister och extremister. Mm. En lista ja, men som alltså, ryssarna håller. Ja. Vill, men där, ja. Jag är lite förvånad över att han inte redan var det. vill ju Wonka, jag inte fan heller det här. Nej. Ja. Som sagt var, hela det här... Han har varit ha. jävla... ja, Mycket märkligt alltså. Ja. Det där med, med ja, Petro Dolachenko liksom. Och, och hans eh, göranden hit och dit. Liksom, och hela spelet det där med... Ja, ja, ja. Olof Molsk. Ja, ja, vi ja, Allt det där är... ja Jävlar. Och... och det är ja. Och Lovely Julia, där, och... Mm. Ja, du vet det, det är en riktig tv-historia, det där. En riktig docusopa. ja är frågan om vad det där egentligen har varit. Ja, vi lär nog få reda på det, misstänker inom de stora åren. Ja, det är lite trevligt sådär. Och, ja, Zelenskyj fick ju en filmutmärkelse, eller var det Golden Plate Award. Och Kanske är det för att ha bidragit mänskligheten. Om någonting ligger på den här gyllene då sen, så, så är det livet av ukrainare som han har offrat för den djupa amerikanska akademin. Ja. Nej det går ju faktiskt att Få in både det ena och det andra i det här allting. Vanlighetens alltså eh, guld. Ja faktiskt alltså. Nej, måste man ju säga. För att, nej men ändå. Så måste jag tycka och, och, och där, i där vill jag ha sagt att jag tycker ju då att eh, vår gemensamma svenska favoriter, eller vad vi ska kalla henne för. Stina. Stina. Ja, det, och avslutningen där med Harry Martinsson. Mm. Mm. Eh, man, alltså... Eh, i ganska så att säga, vida spann man ska korstabulera för att komma ihåg det. det liksom. man, måste, man, man kan säga att man verkar inte lida av någon, eh, ja vad ska man säga, någon större bristande förmåga. Att se parallella flöden. Det verkar... Nej, man verkar nej. ha en hel del information tillgänglig och hänga upp saker på. Det är... ja, inte, man kan säga så att hon tycks ha en, en väldigt god intellektuell simultankapacitet. Visst, så kan man absolut säga. Mm. Det kan man säga? Mm -hmm. uh -huh. det, är det vill jag nog säga. ja Sen kommer det, kommer det bli ännu, mer, bli ännu konstigare. Rysk, rysk del, ryska delegationen kommer inte att bli inbjudna till ceremonin för min, minnesceremonin då för 80... Ja, eh, vad ska man säga? 80, 80, -års, 80 för frigörelsen av Auschwitz. alltså Och eh, den här satanistiska sajten för nazism befriades in januari den 27 45 av ja, för, kraft, eller stridande enheter då från 59 och 60 armén då av första ukrainska fronten, led, led, ja, av då Marschalk för Sovjetunionen Ivan Konev. Och de blir inte inbjudna, alltså, Sovjetunionen kan man inte bjuda in, då, för det går ju inte med Ryssland i alla fall, då, som är arvinge då som man säger. I det sammanhanget. Det, det är ju lite sådär nästan... Äh, ja, speciellt. Och så då, Ian där var, la, la in det där som jag alltid har funderat på, det där med Rinkeby torg. Där. Alltså, det där har jag funderat på mycket. Det är första gången jag såg där men jag reagerade direkt. Han fick en stor gåp äh, skratt. Ja. ja, det är lite konstigt. Det... Rapkulturen. Mm. Ett projekt för... Ja, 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 ja. ja men hur kom det sig... Alltså... Lite grann sådär... Hur fan kom det sig att Tim Pool och de där hamnade i Sverige tror du? Ja... inte det är en bra fråga? Alltså, ja men det fanns väl gett om det på det. närmare håll än här? Kan vara lugnt så. Och mer utvecklad rappkultur också. För det, rappen kom faktiskt inte från Sverige. <laughs> ja, jag har i alla fall inte lyckats hitta den ännu. Nej äh, men alltså, ja. Jag har alltid varit misstänksam mot Stikkan Andersson och det svenska musikhundret. Det har jag alltid varit men jag drog det nog aldrig riktigt så jag tänkte på att rappen var... Jag, jag ska inte men... säga att jag alltid varit misstänksam mot men... det för jag har inte varit några däremot så har jag aldrig tyckt om det. Jag tyckte inte om Abba liksom. Jag tycker mm. bättre om Abba idag än vad jag gjorde då. Ja, ja. Vissa ja. länder, jag menar, en bra åt, en bra låt, och oavsett vem och hur och varför. De ska. Mm. Alltså, det tyckte man att den var 14-15. Ja. Biden vill ta bort kinesiska bilar från amerikanska marknaden och Handelsdepartementet har föreslagit ett förbud mot viktig kinesisk mjukvara och hårdvara i uppkopplade fordon, vilket effektivt blockerar de flesta kinesiska bilar från den amerikanska marknaden. Förordningen skulle också kräva att biltillverkare tar bort kinesisk teknik från fordon som redan finns i USA. Biden-administrationen har hänvisat till oro för datainsamling och utländsk manipulation av anslutna fordon. Han vet då att göra sig populär. <laughs> Han vet ju också, vad ska vi säga, projicera. Det, oh, oh. oh. det är naturligtvis bara kineser som använder sån teknik oh, på, på ett sådant oh. sätt. Om, om det är nu är möjligt att göra det, mm. det, och det, är det. Och sen är det en bild på Fiskögat alltså. Och det är alltså Nyberg på Telia vi snackar om. Och om FBI och Justitiedepartementet offentligt släpper lös lönnmördarteam mot en före detta president och nuvarande presidentkandidat så får man väl säga att det är närmast en öppen militär fråga just nu det här. Och särskilt i ljuset då att kongressen kan stängas ner den första oktober, röda oktober då dessutom. Och eftersom det är så klarlagt vem som är vad i kongressen enligt de här röstningarna nu senast. Då Joe Biden kan inte anses vara tillräcklig som president och då minns vi Fiskögat och vi minns Gulnara Karimova. Vi minns de här filmerna där hur man eh, ägnar sig åt geofencing och det här är ett bra jävla tag sedan alltså. Ja. Och, och de här äh, 4-5 miljarderna man gav till, en hon inte mutbar kom svensk rätt fram till. Nej. Mm. Nej. Och även det är ju faktiskt fan ett par år sedan. Ja, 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 ja. Ja, och nu har man kommit fram till att Uzbekistans tillgång till glonass signalen har mer militär än politisk betydelse, säger då Andrei Jonin, rådgivare till Geoscans vd. En, en säker högprecisionssignal som möjliggör användning av högprecisionsvapen. Detta steg på presidentnivå är ett tecken på särskilt förtroende eftersom Ryssland har en hel del strategiska partners och de senaste åren har bevisat det. Det vill säga eh, den eh, ryska förmågan i telekrigsmiljö är alltså någonting som man delar med sina strategiska partners. Det ska man läsa i mellan raderna här nu alltså. Ja, och det har alltså Ryssland under de senaste åren bevisat. Alltså. Och det är viktigt att full kontroll över systemet förblir i händerna på ägaren eftersom landets försvarsförmåga beror på det. Den 19 september undertecknade Putin en order om att genomföra förhandlingar med Etasjent om republikens tillgång till glorna. Så det är inte riktigt, var väl inte riktigt det som Nyberg höll, höll på med där va? Den uppfattningen har jag inte. Nej, nej det har inte jag heller. Nej. Det var någonting helt annat det var... fast ändå samma. <laughs> <laughs> same same but different. Ja men så alltså. Ja. Och, och det är lite märkligt det där alltså, för då man skulle kunna säga för det börjar väl Nybergs första grej där va. Själva upplägget, jag vet inte om du kommer ihåg det här men jag kan berätta det i alla fall. Mm. För lyssnarna då om, om du kommer ihåg det här så var det ju så här att det var ju en rysk operatör på den usbekiska marknaden. Och sen kom den där mutan helt enkelt och sen åkte den ryska operatorn... Ryssen åkte ut, eller Ryssland åkte ut där ja. Mm. Och detta är... 2000... Ja, någonting i början där. I början, ja. Det var... är 20-tal 20, 20 år sedan, 15-20 år sedan. Ja, något sånt där Precis. Mm. Det här är lite konstigt. Stackars Fisköga. Ja. <laughs> Jag tycker du inte alls? Det är Nej. <laughs> Tack. Mm. Ja, Ian tyckte så här och Glowna stods i bruk 82 under Andropovs tid vid makten i Sovjet. Men 22 satelliter är ju inget. Element 22 satelliter är man svänger ihop på en kafferast utan eh, arbetades ju helt säkert på ett par år tidigare. Eh, kanske eller kan det som händer idag vara planerat så långt tillbaka? Jag kan säga att det är garanterat planerat så långt tillbaka. Vi är ju där nere och rota på mm. 70-80 alltså. Mm. Helt klart. Och här då om man säger som så att 82, ja då var det ju ubåtstider här alltså. Och Olof Palme hade väl fått börjat få idéer om att, att stänga ner det kalla kriget. Mm. Och sen blev det 86, det var bara fyra år mm. Och däremellan var det ja. kreditavreglering. Just det, det var det ja. 84-85 jag slutade va? Mm, slutet på 85 november. 85, 85, ja. Ja. Och sen alldeles efter så kommer Ja just det, ja. Fan, det i november 85 och sen februari 86, det är bara några månader skit mm. Skitbra liksom. Han hade, <laughs> han, hade, han, hade, han hade kunnat ta den kreditavregleringen eh, precis hur lätt som helst och använt som argument för vad det här kalla kriget var för någonting och vad som höll på att ske. Mm. Om man förstått räckligt så det, kanske ju, Men absolut. Nu, det hade, hade gått att göra. Nu var han ju extra tydlig mot Ingvar Carlsson och Kjell-Olof och sa att jag förstår ingenting av det där, säger ju båda de två som de enda vittnade det. Mm. Så är det. Mm. Och, och Ingvar Karlsson tar över och sen så lämnar han lämnar ju faktiskt posten som statsminister på ett ganska spektakulärt sätt han Ja något som, och, och trots det så de flesta människor är inte ens medvetna om det. Nej. Och ja, vad ska vi säga Benjamin Netanyahu han spelar bad cop då och uppmanar folk i Libanon att lämna sina hem alltså. Mm. En förebyggande och offensiv operation alltså. Ja. Ja, jag såg kineserna uppmana sina medborgare att åka hem från Israel, eller lämna Israel. Ja. Så jo, jo, det bullas upp där nere. Ja. Och de har ju så en ny, ny film i missil också. Och det blir ju lite tjur. Den är säkert inte så imponerad av Iron Dome, tror jag. <laughs> ja. Eller? Nej, nej. Knapp Faktiskt, fast. alltså. Ja. Det, det hade förvånat mig storligen om det här... Hade... Oh. Mm. Ja. Ja. Mm. Det är väldigt mycket om Ukraina just nu och Israel och... Ja, men det måste ju... Det, den måste ju ta upp ångan eh, lite här nu, alltså krigs... Ja, ja, jo, jo visst, absolut. Den kine... det, det, det... Det är, det är ingenting oväntat, det här ska leda fram dit det ska. Vi. Mm. Det är kärnvapenkrigshot. Mm. Ja, det är ja, klart det är så här, det ser ut. Den kinetiska militära komponenten av det moderna krigets måste alltså sättas i drift på ett opinionsbildningssätt. trovärdigt sätt. sätt ja, precis. Ja, ja. Så, alltså. Det måste smälla helt enkelt. Ja. ja. Det hade varit trevligt om vi släppte det mm. men jag tror fan inte det. Ja. Och, och det är möjligt att det blir lite Collateral Damages där. Det, ja, faktiskt. Mm. Och, och, då är det där det, och, och det blir ju extra bra för det amerikanska folket då som måste bestämma sig. Vi, vi, vi kan ju inte be Joe ta, ta tag i den här frågan nu. Och, fixa allt som de påstår att de ska fixa. Och Kamala verkar ju faktiskt inte riktigt pålitlig i de här militära sammanhangen. Det verkar, det sista hon verkar vara, tror jag. Och nu verkar hon ju knappt vara jurist längre heller. Hon verkar i alla fall inte ha så många helt plötsligt. Jag, nej, jag har, alltid, nej, jag har jag sett det. Jättekonstigt alltså. Ja. Ja. Ja, vad är det som inte är konstigt? Nu? Och så verkar det, verkar det som doktor Gill leder mötena på hemmaplan. Ja. Verkar inte det Ja, det är, ett... Hennes namn stod till och med under uh. Litton, på Vilket tydligen ska vara första gången det hände. Uh. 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 Ja. Ja. <gler> uh. <gler> Jänkarna får den optik de får. Den. Men kan det, det står inte så mycket om de här sakerna i västländsk media. Nej det gör ju inte det. Alltså. Ja, Sunday Times skrev i, i, i söndags då att man är trötta på det här liksom tramset med Ukraina och, och liksom. Och, och, ja, och medier. Ja. upp som fan nu. Ja. Det måste man ju säga. Alltså västerländsk elit är van att fylla sina magar med människokött och sina fickor med pengar och de måste förstå att den här vampyrbalen håller på att ta slut. Ja, mm. och det är Vladimir Putin som säger så. Ja, han ja. ja. är ju rätt det han det är alltså, säger. De har ja. åkt runt hela planeten och, och exploaterat. Ja. Och det globala finansiella systemet håller på att falla isär. Det globala finansiella systemet som är byggt av, av väst håller på att falla isär. Det är inte en rapport från Finlands bankinstitut för nya ekonomier Institutionen övervakar noga effekterna av den ukrainska krisen på den globala ekonomin och slutsatserna från institutets experter är en besvikelse för 'normala' länder. i Det är Finland alltså som kommer det här. Mm. Det är ju jättekonstigt. alltså lite udda, faktiskt. Ja. Ja. Och, och man tänker stänga då... Finska viken också, för det kommer inte ut några ryssar. Ja. <laughs> ja, men det har, det har ju alltid varit ett mål naturligtvis att ja, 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 spränga ut mm. Ryssland ifrån Östersjön. Va? Det handlar ju till sist och syvende om naturresursflöden. Ja. Om inte de får tillgång till en hamn här så... Tony Blinken, ja. vars styvfar va, var advokat. Mm. Mm. kanske man ska komma ihåg. Han... Eh... Ja vad ska man säga? Han ser sliten ut. <laughs> konstigt ja, det är Ja, och Han hävdar att Putin använder väder, vinter och energi som vapen. Ja, ja, ja. ja. jag vet inte. Ja, oh, nej jag vet inte heller vad jag ska säga om det. Det, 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 så, oh. det stämmer ju. Det finns ju vädervapen. Ah, ah. Det, det, det är kallt på vintern och energivapen mm. finns det mycket som helst. Varenda mm. vapen är energi, fenetisk mm. energi. Ja. Oh. Nej men jag, jag igen, hermenius. Ja pratar. lite grann. är helt enkelt. Mm. Och som sagt, frågan är väl vem det är som får kalla in militärer om det kan vara eller Joe Biden? <laughs> Den med mest auktoritet. <laughs> mm. Man kan ju säga att det kan ju vara så att de vill ju inte godkänna valresultatet Resultatet är helt säkert. Och hon kommer... Och, och Ja... Är valet tillräckligt säkerställt så är det ju som det är. Då är det ju bara att låta det här spela, för all skit som finns i hela världen i knät. Mm. Det är ju liksom... Men det är ju lite, så där, lite halvkänsligt. att tänka om hon blir mördad? då. I den varianten. Mm. För det har ju, varit lite, har ju varit lite skjutningar här på där. Ett av de här bluffrallerna då. De geofensade telefonerna där. Mm. Ja svårigheten att smyga inåt där. Det är ju liksom. Ja. Det, det är ju som det är bara. I hög grad är det så ja. Mm. Ja. Mm. Ja, det där är, är lite speciellt faktiskt. Ja, vi får väl se var det, var det stannar vid det här. Men det är ju förberett i alla fall så Donald Trump springer och köper popcorn liksom. <laughs> ja. Och då äh, lämnar alla skräckskeppet också. Jag tror de satt i kurs mot Malta. Gjorde det? Ja. Kan hon gå för egen maskin ens? Nej, precis. så gjorde hon var nästan nio knop och det tror jag inte hon gör om de drar eller så. Nej Vi <laughs> har ju såna här chip tracker, vet det ja, som ja, finns ja, sånt. Ja. Nej, de ja. knop tror jag med destination Valletta. Ja, det är Malta. Det är ganska, och, ganska så, fint där alltså. Jag har faktiskt aldrig varit där, men hon för väl dessutom flaggor från Malta men inte... Hon hon Alta flaggarna? Ja hon Malta-flaggan? Ja, det är klart att... Som sagt, jag är inte helt säker men jag har för mm. det bossa. Ja, ja är det där skräckskeppet ja... <laughs> ja. Mm. Ja, Harry, om det är, ja, om det är skräckskepp så är det väl tur att folk inte är medvetna om Oh, en del oh, helvete, alltså, ja. <laughs> och vad de får runt helvete alltså. Och det handlar ju om det här med när Demokraterna hellre stänger ner regeringen och möter just i verkligheten. Då, det, nu, är krig, det, nu är vi framme vid den punkten när Donald Trump köper popcorn alltså. Och nu mm. är det den kinetiska delen liksom ska ju, nu, just nu spelas ut. Det kommer ju inte bli så liksom att pågår, det inte pågår skyttegravskrig i som i första den tiden Nej, Den är förbi. Liksom. För länge så. <laughs> ja. Och som sagt det är speciellt som fan det här nu alltså. Mm. Det är det. Jag måste. Jag måste. Och förra veckan blev det klarlagt vem som är vad i det här. Och USAs representanthus avvisade på onsdagen en resolution från Good Old Party. Ja, som skulle ha skjutit upp det här grälet om finansieringen till nästa president tillträtt och drivit igenom en skadlig väljarundertryckande åtgärd med stöd av den republikanska kandidaten Donald Trump. Jag tror det är Forbes, när, när jag tror Thor var det där, men Forbes kommer senare. Och, ja, vad ska man säga, det var ju 202 mot 220 med 14 republikaner som gick med ledamöterna i parlamentets demokratiska sida då alltså för att rösta emot lagstiftningen. Och gop motståndarna till lagförslag inkluderade högerextrema lagstiftare som ville dra ner på utgifterna. Och ja, vad ska vi säga? Då är ju så här säga utrökta. Då. Ja. då vet man vilka det är helt enkelt. Ja. Och, och... ja. Det visste man kanske redan men nu kan man påvisa det också. Ja, och, Lite en, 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 det cirkulerar en uppgift är att de ska gå på semester den första. Och det kan man ju kanske säga då också. För det, att, det, det är nämligen så här. Kongressledmedlemmarna ska hållas fria från arrestering när de deltar eller reser mm. till och från kongressen mm. utom i fall av förräderi, grovt brott eller brott mot freden. Och det har man ju liksom klarlagt och vilka som gör vad i det här alltså. Och de är ju garanterat geofenceade. Oh, ja. och, och de har, de har FBIs, ja, så säga, samtal om och hur man ska göra, komma åt Trump i det här. Så, så det handlar ju, jag vet inte riktigt liksom. Men det beror ju lite på hur, hur går det med Taiwan till exempel. Det är ju det att det finns ju djupa djupstat överallt och man måste ju vara säker på att den djupa staten i vart fall på största möjliga sätt är befriad från handlingsfrihet alltså. Vingklippt så. Så det räcker alltså. Ja, mm. för annars är det ju liksom blir det ju tokigt. Ja, annars blir det lätt jävligt besvärligt. Så. Ja. Och, och det där är, är någonting som man kanske ska tänka på. Och det man kan också tänka på att det finns en expulsionsklausul i det här. Och det vill säga man kan köra ut alltså då, i, i kongressen. Ja, skjuta kan man, ut. Då det det, ja, inte på eh, senaten dock. Det går inte det. Men mm. eh, det är ändå liksom många sådana här grejer som måste vägas in nu. Vilka möjligheter finns och så vidare. Uh, ja... Ja, för grejen är ju också att allting måste ju ske inom lagens romärken Ja, det är ju det. Det är ju absolut avgörande. Mm. Det, det får inte råda några juridiska oklarheter mm. när det här ska läggas upp. Eller ja, man bara dog ju igår då. Alltså, när FBI släpper ett brev då, från den här Ryan ja. w. w Routh. Så, så, det, samma som ja, Dagens Nyheter skrev om idag, Och som den här mm. journalisten hade träffat. Alltså Finish, finish the job. Sorry, I've failed. Säger då gamle Ryan helt enkelt. Och då, man, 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 av vilken anledning skulle då justitiedepartementet och FBI göra så? Annat än att ja, de här cellerna är ju celler för att de ska vara celler. Och det är inte liksom... Det är inte sådana här elddonet, Någon har gått med kritor på dörrarna liksom. man kan följa spåren. Sådär, alltså. det, det går inte. Utan de vet, tiden är väl. också det. ja Det är väl länge sen. Alltså. Mm. Ja, och, och, och inte ens Rothschilds brevdur, alltså. Nej. Inte ens jag undrar, jag undrar När den där myten, den där storyn kom, alltså, då känns det som att... Skrattar inte någon jävligt mycket då? <laughs> Och nog fan några som grät också. Ja, Den tidigare presidenten Donald Trump alltså. Uh, uh, det är aktiveringen av återstående lönnmördarteamen är vad det är. Alltså, nu jävla rullar det alltså. Ni rullar, kan inte lämna, nu faller. Uh, han anklagade justitiedepartementet för att ha misshandlat och bagatelliserade andra motförsök emot honom och sa att det är mycket svårt att lita på departementet och FBI. Ja, det kanske är så då. då. De... Ja, det är ju därför han, det är därför han vill att det Santes i Florida Jag ska ta Ja, upp. precis. Och, und, under president Joe Biden uppmanade Florida att, att ta överfallet från de federala myndigheterna, tjänstemännen. Det är konstigt. Inte alls konstigt kanske. Trump kritiserar anklagelserna. Han sa att det var ett slag på handleden i ett uttalande som publiceras på Truth Social på måndag eftermiddag. Och, och ja, Han sa att anklagelsen som den blivande mördaren står inför var det senaste av många laglösa radikala attacker mot honom och noterar de två riksrättsförfaranden från när han själv var i tjänst och, och, och de många åtal som han står inför. Och den här Ralph, då som vi har pratat om tidigare. Han är misstänkt för mordförsök den 15 september och innehav av, av skjutvapen och, och så vidare och så vidare och så vidare. Och han har föreslog att Visantis då ska köra en egen utredning. Mm. Det verkar ju och, och ja, om om FBI inte kan göra sitt jobb ärligt utan partiskhet och, och så. Ja, det, det är ju lite märkligt alltså. Och situation. situationer. Ja, det, det. Mm, det kan man säga. Och, och då, då är det ju som det är nu här alltså. Och, och därför, det kan ni ju tänka på nu då, som, hur vad vi har vi varit med om senaste åren, det här snacket om nedstängningen hela tiden, vad som gäller för det och att det finns en sån då, att det, ja, man stänger kongressen helt enkelt. Och, och det har ju funnits en tanke med att det, liksom, det ska finnas en allmän förståelse att det är en omständighet som ja, kan vara Ja, det är möjligt helt enkelt. Det är möjligt alltså. Ja. Det är bred roller i målningen av optiken tycker Eriksson och det kan man väl hålla med om i det här läget. Faktiskt. Ja, visst absolut. Ja. Det tycker jag nog. Mm. Och ja, jag vet inte sen, Bysantinska, ja, fyrbåk. Det finns sådana de här Vårdkasselinjer i Sverige också. Faktiskt. Ja, ja. Lustigt nog. Nere vid Stegeborg där och ja, på Vikbolandet där finns den. Mm. Mm. Nej, det finns säkert flera. Så, så. Det gör det också. Det har funnits. Mm. Ja. Mm. Både på väst och östkusten och säkert uppe på Norrlandskusten också. Ja, faktiskt. Mm. Ja, med det så vet jag inte. Vi har ju naturligtvis möjlighet att... Men det här med att Michael och Obama där... Ja, jag vet Och Diddy. Ja, Nej, det var Weinstein ja. den här gången. Ja, det var Weinstein. Ja, det var Weinstein. Ja, men det, blir ju bara, det är ju bara löjligt liksom, alltihop. ja. ja, ja. Det finns ju hur mycket som helst. Diddy Epstein, alla alla. Göran Persson fortsätter i Swedbank, han har inte städat klart. Förhandlar fortfarande med USA om penningtvätt. Men det här sitter inte ihop någonting av det alltså? Nej, nej. Du får skicka en flaska med grönsoppa till Göran. Och så. Ja, det kan... ja, men det är lite så alltså. Och vem kör musikindustrin? Ja då? Vem skrev låtarna liksom? Det är Max Martin. Ja, men ja. Mm. Ja. Ja. Ja, det här är, är ju. Speciellt alltså. Plötsligt så fram myset påstår Marina Monnier. Jag vet inte. Jag fattar ingenting, faktiskt. <laughs> uh. ja, för mig har det inte försvunnit. Mm. Har du inte? Mm. Ja, uh. mm. ja... Jag vet inte. Har du något mer att lägga till? <laughs> ja, det skulle kunna vara att uh, det kommer nog hända fler saker från typ på fredag. Tror jag. Mm. Ja. Men jag, vänt, jag väntar med att nästa vecka blir mer innehållsrik än denna tills på fredag. Mm. Olof som till vänster var tidigare vd för Eskobar Bar Inc som ägde rättigheter till varumärket. Och sen, bild på, och sen hittar jag den där bilden faktiskt så. Med fånggrejen där som ligger till höger i, i tidningen. Där. Men det är mm. ju konstigt alltså. Mm. Väldigt konstigt. var Ägde var, rättigheterna till varumärket på Aula Escoborg. Ja. Ja det där är speciellt alltså. Mm. Bolaget som han drivit tillsammans med sin pappa. Jaha. Men den där pappan där, det är ju något konstigt med det där också. Mm. och Ja. Det är inte så att det liksom är arvsrätt på gång och, och, och att Olof det är arvtagare till Escobar på något märkligt vis alltså. På något udda vis så är det ju något. Ja. Det börjar ändå skymta fram något sånt. Ja, någonting är det i alla fall. Mm. Mm. Ja, jag vet inte jag. Det är speciellt. <laughs> det har vi konstaterat några gånger. Ja. Absolut. Och det kommer bli ännu mer speciellt. Det kommer det bli. Mm. Mm. Det kommer det bli. Ja, jag vet inte. Med det så kanske vi eh, kan säga att eh, Georg Herbert Walker Bush kände till något om Palmemordet. Ja, det gjorde han. Mm. Mm. Men det var vi inne på förra gången. Ja. Mm. Då så. Så vi har nog varit runt här. Mm. Kära vänner, tack för visat intresse. Det här är fantastiskt. Ni är fantastiska. Och eh, ja, snart är det fredag. <laughs> ja. mm. Och då är det dags igen. Mm. Det händer något. <laughs> det är lär hända och det är lär ha hänt saker fram till på fredag. Ja, som det gör det. Fram till ha ett stort tack. Och en trevlig kväll så hörs vi senast på fredag. Tjingeling. Simma långt.